Första halvåret av 2023 var omvälvande på flera sätt. Ja, det är händelser både globalt och nationellt som har påverkat oss alla i landet och i branschen såklart. Vi har ställts inför flera utmaningar som bara fortsätter att sätta oss på prov. Så därför har vi bjudit in mycket kunniga gäster som kommer att ge er både inspiration och verktyg att rusta er inför de turbulenta tiderna som vi befinner oss i just nu. Det handlar dels om att ställa om innovationskraften till hållbarhetslösningar och också om hur ni kan leda organisationer. Dessutom ska vi presentera en rapport som jag vet att ni alla har väntat på. Det handlar om Postnord e-barometerns rapport för andra kvartalet. Varmt välkomna till Postnord Retail Day. Och med mig här idag så har jag Marie Rudolfsson som är ny affärsområdeschef för paket inom Postnord. Hon har över 20 år bakom sig inom detaljhandeln. Jag vet att hon har en lång och bred erfarenhet ifrån både dagligvaruhandeln och apoteksbranschen. I ledande roller både fysiskt och digitalt. Jag vet också att hon älskar förändringar och utmaningar. Och att följa och utveckla förändrade konsumtionsmönster och kundbeteenden. Hej och god morgon Marie! God morgon! Hej. Hur känns det här? Ja, men det känns jätteroligt. Jag har ju suttit många år och väntat på e-barometerns siffror och analyser och suttit bänkad framför Retail Day, så att få stå här med dig idag känns ju fantastiskt. Du är på andra sidan nu för första gången. Jag är på andra sidan för första gången, det stämmer. Mm. Och det är så som tittare att man verkligen sitter och väntar på den här rapporten. Ja, men absolut. Mm. Det gjorde jag absolut i mitt förra jobb för att se hur branscher och våran bransch såklart som jag var i utvecklade sig. Och nu så är du ansvarig för den här transformationsresan då, inom Postnords paketaffär. Vad innebär det? Ja, men det innebär ju att vi ställer om och säkerställer att vi har en långsiktig konkurrenskraft och kan fortsätta vara marknadsledare och också leverera upp på våra kunders behov och förändrade förväntningar på oss. Mm. Senaste Retail Day var i februari och då pratade vi om de här turbulenta tiderna som vi har varit med om då, hela världen varit med om. Och vi hoppas på att vi skulle strax, i alla fall inom snar framtid, återgå till normalläge. Hur skulle du sammanfatta det här dryga halvåret? Ja, men det har ju varit ett tufft halvår. Vi har en kraftigt höjd styrränta. Vi har en allt svagare krona. En historisk hög inflation med ökade matpriser och en allmän ökad prisnivå i Sverige. Och det tillsammans urholkar ju konsumenternas köpkraft. Och hur har det påverkat e-handeln då? Ja, men det är ju en oviss tid, vilket också gör att det är svårt att navigera. Och vi ser ju i de senaste kvartalsrapporterna att vi har en avmattning inom e-handeln och det är en fortsatt nedgång. Och många e-handlare har ju aldrig varit i en lågkonjunktur, vilket gör att vi ser åtskilliga e-handlare som har en tuff likviditets- och kassaflödesutmaning. Och det svåra för företagen nu är ju att prognostisera framtiden. Och vi kommer se fler företag som får det tuffare och som kommer behöva ställa om och utveckla sina affärsmodeller. Och också hitta starka samarbeten och partnerskap. Mm. Och tittar man nu på e-handelsföretagen så behöver man vara snabbrörlig. Man behöver ligga väldigt nära sina kunder och både upptäcka och kunna agera på de förändrade behov som är. Och det tillsammans kommer vara avgörande för att vinna konkurrensen om slutkonsumenten. Framtiden har väl aldrig varit så svår att säga om? Nej, jag skulle säga det. Vi brukar ju säga det, men just nu är det jättesvårt. Det blir svårare och svårare. Ja. Du, berätta om dagens tema och varför ni har valt det. Mm. Ja, men vi har valt att fokusera på ledarskap, innovation och kultur.
just på grund av det rådande ekonomiska läge som vi befinner oss i. Vi tror att ledarskap är en väldigt viktig nyckel för en framgångsrik affär. Dels för att ha förmågan att fatta djärva, modiga beslut när osäkerheten är väldigt stor runt omkring oss. Men också förmågan att få med sig människor, skapa en stark kultur, ett stort engagemang, att leda mot uppsatta gemensamma mål. Min egen personliga erfarenhet är att ledarskapet är väldigt avgörande för att kunna nå förändring, just av den anledningen att det är vi människor som skapar skillnad. Och även i morgondagens ledare kommer ju andra krav på sig också för att kunna leda både företag och föreningar. Så att vi tror att det kommer vara en allt större vikt kring det. Och därför så har vi valt dagens tema som är hållbart ledarskap med kraftig innovation och kultur. Och jag ska intervjua ledare idag som både har varit i många, många år men också som är rätt nya. Så det ska bli spännande att se deras olika infallsvinklar. Eller hur? Ja. Tack så mycket. Vi ses senare. Då, kära tittare, är det dags för den här rapporten då som ni har väntat på, E-barometern. Jag vill att ni skickar in frågor och kommentarer till vår chatt där vi har en redaktion som svarar. Och i månad tid så kommer också våra gäster i programmet att svara på era frågor. Och jag kommer att ställa frågor till er. Och hur det går till, det återkommer jag till senare. Nu först en kort film om e-handelns utveckling under Q2. E-barometern för andra kvartalet avspeglar det rådande ekonomiska läget i stort och visar att e-handelsförsäljningen sjönk med 4% jämfört med samma period 2022. Inflation, en fallande krona, ränte- och hyreshöjningar och inte minst den geopolitiska utvecklingen gör att konsumentens framtidstro är mindre positiv än tidigare och ger en tydlig påverkan på e-handeln. En bransch som fortsatt visar på en positiv utveckling är apoteksbranschen. Bland annat genom den förflyttning som sker från butik till online och gjort att branschen ökade hela 21%. Branschen sport och fritid som helhet backar till följd av bland annat ökade hyror som lett till att butiker fått stänga. Det sker en förflyttning från butik till online, vilket bidrar till att e-handelstillväxten för sport och fritid ökar med 1%. En tredje bransch som visar positiva siffror är kläder och skor som ökar med 2%. Däremot ser vi minskade volymer inom kategorin till följd av det ekonomiska läget. Vore det inte för prisökningar i branschen hade e-handelsutvecklingen istället sjunkit. Den bransch som har det fortsatt tufft är bygghandeln, som backar 19%. Svenska konsumenter skjuter upp byggplaner och renoveringar samtidigt som nyproduktion av bostäder minskar. Och eftersom det nu ska handla om e-barometern så har jag ju då såklart med mig Karin Blom och Janne Jakobsson. God morgon! God morgon! Ja, det är kul att ni är tillbaka. Janne, jag tänker på då, du som är chef för Digitala Partners. Är det inte svårt att hänga med i all teknik som är nu? Självklart är det det. Ja. Man får läsa på och hänga med. Och det är nyhetsbrev och det är allt möjligt. Ja, men det går fort. Ja, kan du inte känna så här ibland att så fort ni har fokuserat på någonting så är det något nytt som har kommit? Jo, ungefär så. Ja. Att komma ikapp. Men vilka är de techområden som ni fokuserar på? Ja, men jag och mitt team vi driver bland annat transformationen och digitaliseringen mot e-handeln i samråd med våra kunder och våra partners. Och det är ju då plattformsleverantörerna. Och våra dialoger handlar nästan uteslutande om hur vi förbättrar informationsflödena tekniskt sett och via Postnords integrationer och API:er. Och en sån sak som att stödja en bättre visibilitet i checkout för fraktval, ja, det är en sån huvudfråga som vi har. Och Karin, vad som hänt sen senast, du har gått och blivit konsult inom marknads- och konsumentinsikter. Stämmer.
Ja, men du är välkommen tillbaka ändå. Ja, men tack. Jag har ju inte kunnat släppa det här eventet. Så att jag fick möjlighet att fortsätta jobba med innehållet och inte minst teama upp med Janne och gänget. Så det känns jättekul. Men ja, det har hänt ganska mycket. Ja, men berätta vad det är som har hänt. Ja, de senaste 6 månaderna. Ja, det har ju varit väldigt roligt och eller spännande att följa. Inte minst för mig som gillar konsumentbeteende. Men det är ju oroliga tider. Det är räntehöjningar efter räntehöjningar, hög inflation och så vidare som påverkar konsumentbeteendet. Men ja, det är som Marie sa, det blir ju ännu viktigare idag att faktiskt ligga nära marknaden, förstå sina kunder och verkligen vara på tårna nu helt enkelt. Så hur är läget i handeln? Ja, men pratar vi om omvärlden så är det ju dystrare tider som alla känner till och det ser vi ju inte minst på nedgången i branschen. Och vi har ju tidigare ställt utvecklingen, e-handelsutvecklingen i relation till 2019, det vill säga före pandemi, krig och kris. Och många branscher fick ju en riktig köpkraftsinjektion under den här perioden. Men nu kan vi tyvärr då gå in i ett nytt normalläge där praktiskt taget hela den tillväxtboosten kan vara som bortblåst. Vad beror det på? Ja, men det beror givetvis på en stor faktor är att svenska hushåll under förra året fick ungefär 108 miljarder kronor mindre i plånböckerna under förra året. Kommer säkert se ännu värre ut i år då. Men det är ungefär 22 000 per hushåll och det är klart att det påverkar handeln. Men det är också väldigt spännande just med dagens tema, hållbart ledarskap. För att jag tror att en del företag kommer komma ur det här som vinnare. Men det tror jag beror just på ledarskapet. Och att man då tittar på det här programmet. Ja. Det alla våra kunniga gäster kommer att lära ut. Janne, vi såg en del siffror i filmen alldeles nyss. De branscher som sticker ut, vad har de gjort? Hade jag haft en hatt så hade jag lyft på den för apoteken. Det är fantastiskt hur branschen driver tillväxt kvartal för kvartal och imponerande att man nu redovisar en positiv siffra på 21% jämfört med samma period föregående år. Det går då sämre för byggbranschen vet jag. Ja, de kapitaltunga branscherna de har det fortsatt tufft. Det gick fantastiskt bra under pandemin men nu har vi sett en rekyl på grund av att hushållen håller hårdare i plånboken och vi har också ett någorlunda mättat behov. Så hushållen skjuter upp större kostnader, renoveringar, så byggvaror är den bransch som har det allra tuffast just nu och det ser vi också resultatet. Man backar med -19% i Q2. Men om vi inte lägger våra pengar på byggbranschen, vad kommer vi spendera på för dem? Ja, jag kan börja med att säga att i en lågkonjunktur blir man mer illojal mot varumärken. Så det tycker jag först och främst att man kan se som en möjlighet i dagsläget. Vi släpper det helt enkelt. Ja, det blir inte lika. Man måste ha en väldigt stark relation till varumärket. Men det vi ser är ju att det sker en ökad försäljning av egna varumärken som ofta då är lägre i pris. Och i just jakten på värde för pengarna så ser vi också ett betydligt större skifte för second hand-varor för många typer av kategorier. Vi kommer också köpa lågpris, så titta bara på utvecklingen hos Dollarstore, vi har Normal, kinesiska Shein och Temu som verkligen har drabbat konsumenterna. Så det är ett större fokus där. Och GK tycker jag också är ett väldigt roligt exempel, för de hade sin största försäljningsmånad någonsin nu i juli. Alltså ever? Ja, exakt. Det finns ju pengar. Det finns pengar att spendera, men tyvärr så tar man lite mer från sitt sparande i dagsläget. När vi sågs i februari så presenterade ni 3 olika tillväxtscenarier som då skulle vara mellan åren 2023 och 2025 i e-barometern. Hur har ni följt upp det här? Precis. Vi fick väldigt bra respons vill jag säga också från våra läsare på att vi gjorde den här framåtblicken. E-barometern är ju normalt sett en tillbakablickande rapport. Nu har det gått 6 månader sedan sist och mycket har hänt. Vi har tillsammans med våra samarbetspartner på HUI, deras analytiker, kikat på omvärlden, tittat på datapunkter. Och tyvärr kan väl vi som flera andra rapporter och branschexperter redan sagt att det ser ut som det kan bli värre innan det blir bättre. Det är en bäst cocktail vi har just nu med konsumenter som jagar deals, vänder på varenda krona och e-handlare som en supersvag kronkurs i ryggen, även om det skedde lite förbättringar här för några veckor sedan, ska göra sina inköp och investera. Samtidigt ska pengarna räcka till att investera i teknik och automation och det är inte gratis att värva kunder online heller. Och som tillägg till det Janne säger så har ju scenarierna reviderats utifrån var vi står idag och vad som har hänt sen sist. Och den gemensamma nämnaren är ju att det är betydligt fler mörka moln på himlen. Så att alla de scenarier som vi presenterade har tyvärr
blivit lite mindre optimistiska. Ja, mörka mål på himlen, men ändå roligt att ni fick så bra respons. Ja, det är jättekul. Jättekul. För att då liksom folk fick någonting att hålla i sig i? Ja, man fick någonting att jobba med, att ta i ledningsgrupper och sådär. Försäljningsprognoser och allting. Karin, jag tänker att du ska ta oss igenom de här tre scenarierna. Ska vi börja då med ettan? Ja, men självklart kan jag göra det. Och scenario ett, vinden vänder. Ja, det var ju ett positivt scenario när vi presenterade det i februari. Men tyvärr då det har justerats ner. Så det är fortfarande det mest positiva då. Men det är inte lika optimistiskt längre. I det här scenariot så ser vi en svag ökning i e-handeln gentemot i fjol. Och den här lågkonjunkturen då, eller konjunktursvackan ska jag säga, den resulterar egentligen bara ett lite hack i den här tillväxtkurvan. Och vi ser att optimismen återvänder och konsumtionen kommer återgå till det normala. Så att e-handeln kommer visa positiva siffror även framöver. Men för att det här scenariot då ska inträffa så krävs det just att inflationen hålls nere och fortsätter avta, att Riksbanken avstår fler räntehöjningar och sist och inte minst då att energipriserna hålls nere. Men visst var det så att vi då i februari hade en omröstning? Stämmer. Att man fick rösta på vilket scenario man trodde mest på. Yes. Vad var svaret? Tvåan. Ja, men ta det nu då, den blir värre. Ja, det blir tyvärr värre. Det kallar vi för pausåren. Och här skulle det innebära att omsättningen faktiskt minskar jämfört med i fjol. Och i det här scenariot så är e-handelns pandemiskjuts officiellt över. Så här ser vi en fortsatt lågkonjunktur med återhållsamma konsumenter och många företag i branschen kommer få det tuffare. Men det som är positivt här är ju att ränteläget sannolikt kommer stabiliseras. Och det gör att vi kommer börja våga köpa och shoppa mer kapitaltunga varor sen i slutet av nästa år. Och e-handeln kan då återigen börja växa uppåt. Ett positivt avslut men kändes ändå som ett rätt dystert scenario i alla fall. Jag vågar knappt fråga om ett scenario 3. Jag hoppas verkligen inte att det här inträffar, det är scenario 3. Men skulle det göra det så innebär det verkligen en djupare kris. Och här ser vi verkligen en urholkad köpkraft. Och allt det negativa som jag nämnde de tidigare scenarierna, det ser vi givetvis även i det här. Men det blir värre. Så att vi kommer få se en hel del rubriker om konkursvågor, uppsägningar och en lång tuff återhämtning. Så att i det här scenariot kommer det sannolikt ta flera år innan vi är tillbaka på den där historiskt höga pandemitoppen. Men utifrån vad du har berättat nu då, vad ska alla som tittar på det ta med sig? Jag tycker man borde sätta sig och göra en scenarioplanering. För att det är ett svårt läge att sia om framtiden. Men jag tror att man kan försöka vara så pass väl förberedd det går. Så vad ska mitt företag, hur ska vi agera, vad har vi för actionplan om scenario då 1, 2 eller 3 skulle inträffa? För jag tror att strategin ser säkerligen olika ut beroende på vilket scenario som inträffar. Och det är det som är syftet med de här scenarierna. Att det ska vara just ett underlag för ledningsgrupper, ägare och liknande. Och sitta och diskutera kring för att sen kunna vara snabba på att fatta snabbare beslut. Strategier blir ännu viktigare framåt, Janne. Ja, det tror jag. Och det är såklart olika strategier beroende på kategori, målgrupp och bransch. Det finns inte en vinnande strategi. Alla behöver ju jobba med alla delar, såklart. Sortiment, det är kampanjer, det är varumärke, effektiviseringar, sänka kostnader, automation. Ja, listan kan göras hur lång som helst. Ska jag skicka med någonting som jag tror kan vara en fördel så är det bra partners. Jag tror det är en viktig komponent. För här finns det väldigt, väldigt vass domänkunskap som jag tror kan komma väl till pass i lägena som de här. Det är faktiskt dags för den första pollfrågan. För jag vill nämligen veta vad ni tittar. Tänker om det här. Och är det så att ni är i helskärmsläge så måste ni gå ur det och då ser ni då frågan till höger om kamerafönstret. Det är ett svarsalternativ som gäller den här gången. Vad blir viktigast för ert företag att fokusera på i utmanande tider? Det ni kan välja på är kompetenshöjning i organisationen, sortimentsanpassningar, marketing automation, kostnadsreduktioner eller processautomatiseringar, big data.
Varsågod att rösta nu. Och Janne, jag undrar, vad tror du att alla kommer att rösta? Jag skulle ju, om man får önska, så skulle jag jobba med big data. Men jag tror ju att kostnadsreduktionerna ligger alldeles för nära e-handlarna just nu. Att sänka kostnaden och få kontroll på kostnader. Och jag kan säga så här, de är så på hugget våra tittare, så att vi har fått in massor med resultat. Och du trodde ju kostnadsreduktioner. Mm. Och det var precis det de har svarat, tätt följt av sortimentsanpassningar. Ja, men vad säger ni om svaren? Nej, men det känns logiskt. Jag tror det är den ordningen man tar det. Jag tycker bara man får inte glömma bort den här teknikdelen i det här, för den är jätteviktig att hänga med framåt. Så att... Jag tror det är som du säger, att många är så pass pressade så nu letar man bara ställen och hitta, kapa kostnader. Marketing automation, den ligger långt nere där. Ja, den bara stiger och stiger, kostnadsreduktionen ser jag här. Okej, i den här rapporten så har vi alltså de här scenarierna som är viktiga, som vi kan läsa om. Vart vi står just nu och vart vi är på väg. Janne, vad vill du mer lyfta i rapporten? Det är ju ett allt snabbare tempo för tekniska innovationer inom handeln online, och det gäller inte minst inom betalningar. Den digitala plånboken, den är här för att stanna både i butik och på nätet. Och det gäller att hänga med i utvecklingen här så att man inte tappar konvertering i checkout. Och det gäller både leveransalternativen och betalalternativen. Och apropå den digitala plånboken så har vi ju olika paylösningar nu i våra smarta mobiler. Exempelvis Samsung Pay och Apple Pay och Google Pay och så vidare. Innan sändningen så berättade du att 2 meter kan stoppa ett köp. Och det har gått en halvtimme och jag fortfarande inte fattar vad du menar. Nej, det är Patrik Müller på Nets som nämner det här i en intervju i rapporten. Kan vi genomföra köptransaktionen direkt från soffan så kommer vi att göra det. Det blir ett motstånd att gå upp och hämta plånboken. Bekvämlighet och flexibilitet, det är framgångsfaktorer och vi blir allt kräsnare som konsumenter. Teknikutvecklingen via plattformarna, den driver upp förändringstempot, och det som var innovation igår, ja, det är liksom en etablerad lösning idag. Det. Vi har blivit så lata, det är det du säger. Är du så lat? Det händer, ja. Att du inte orkar resa dig uppåt? Ja. Ja. Så långt det har gått, va? Ja. Karin, vad är dina reflektioner? Jag tror ju att Janne och givetvis då Patrik Müller sätter fingret på något viktigt här. Det är smidigheten som är det som konverterar. Och minsta lilla friktion, och jag kanske kommer på att jag inte behöver den där produkten, eller att jag ännu värre hittar det billigare hos någon konkurrent. Men jag tror att det viktiga är att titta bara på utvecklingen. Inte minst av hur Swish har fått sin framfart och numera då även Pay-lösningarna. Och mitt tips är att se till att hoppa på det här tåget. För att man vill inte missa konvertering för att man gett sin checkout för lite kärlek. Nu, Janne, ska vi prata leveranser. Yay! Yes. Jag vet att du brinner för det här. Och leverans och retur är ju temat i den här Q2-rapporten. Vad lyfter konsumenterna som är viktigt inom det här området? 6 av 10 konsumenter säger att det viktigaste för dem är att få välja hur varan ska levereras. Konsumenterna önskar alltså flexibilitet, och vi ser nu också att olika val beroende på vad man köper, val av leveransplats alltså. Och med risk för att låta som en papegoja så lyfter vi på Retail Day i februari att 7 av 10 faktiskt fick sitt favoritleveransval vid sitt senaste köp. Den siffran är nu 8 av 10, och det är jättekul att den här frågan verkligen berör så mycket. Men att kunna få ett specifikt leveransdatum presenterat i checkout, det är ytterligare en viktig aspekt som konsumenterna lyfter. 3 av 10 gör det. Men den frågan, den vet vi, den är komplex. Och vi vet att det krävs ett extremt bra samspel mellan stopptid i checkout, e-handlarens system och processer och oss transportörer. Och här finns det mycket, mycket kvar att göra. Ja, och jag kan bara haka på där, för pratar vi också vad som ger den här wow-faktorn vid leveransen, så är det dels, det är friktionslösheten, det måste passa in i min vardag. Och dels så är det själva bemötandet vid leveranstillfället som också är viktigt. Så det är 2 viktiga pusselbitar där. Men det är betydligt fler faktorer som kan dra ner betyget. Så jag tycker också att det är viktigt att tänka just på att ha rätt produkt i rätt förpackning, alltså storleksmässigt. Att faktiskt då erbjuda relevanta leveransalternativ i checkouten. Men inte minst att ge kunden information direkt. Ibland kan saker och ting bli fel, det kan bli förseningar, men då vill man veta det direkt. Och ja, jag har sagt det förr, men jag säger det hellre en gång för mycket än för lite. Men idag så är det alltså mer än var tredje person som faktiskt avstått från
att shoppa för att det leveranssättet som de önskat inte funnits. Så det har en direkt koppling på konverteringar. Men viktig information ska upprepas, så är det. Vad händer kring returer? Hur ser det ut där? Det händer mycket även här såklart. Det finns effektiviseringar att hämta genom att digitalisera gränssnitten vid en retur. Ta ett exempel, var om en väldigt snabb exponeringstid, säg mode, så kan man få information tidigt om att varan ska returneras. Då kan man påbörja beslutsprocessen om varan ska säljas igen, vilken säljkanal den ska exponeras i eller om varan ska destrueras eller lämnas över till en tredje part. Vi konsumenter är ju som sagt väldigt, väldigt bekväma av oss. Så en digitaliserad, smidig, papperslös returprocess är ett välkommet inslag i handeln online. När konsumenten då får välja, hur vill de returnera? När de får tycka till, då är returer via ombud på plats nummer ett. Det är inte så konstigt kanske. På plats nummer tre så kommer paketbox. Men det som dyker upp på plats nummer två, en vara köpt online returneras gärna i butik, säger konsumenterna, givet att den möjligheten finns då såklart. Så slutsatsen är, i de fall man har stöd av butiker kan det vara värt att lägga lite extra krut på returmomentet. Konsumenterna tycker att det borde vara både möjligt och enklare att returnera ett onlineköp i en butik. Vad vill du säga om returer? Jag tycker det viktiga här är att förstå att även returerna är en del i hela köpupplevelsen. Jag kan ha haft en fantastisk upplevelse ända tills jag ska returnera min produkt. Men är då returprocessen bökig så kommer det dra ner betyget. Och det gäller här att förenkla och underlätta för kunden, för det kommer att löna sig. Men en annan viktig aspekt här är ju här hur man kan faktiskt förhindra en retur. Alltså ge kunden bästa förutsättningar till rätt köp redan från början. Och då blir ju produkttexterna, bilderna, recensioner, AI-lösningar väldigt viktiga i det här. Så det är både viktigt ur ett hållbarhetsperspektiv men också ur då ett kundupplevelseperspektiv. Om du och Janne skulle returnera helst i butik, vad skulle vara orsaken till det? Nej, men jag tror att det finns flera orsaker. Det är ingen rocket science tror jag. Men en orsak kan vara att få med sig den nya varan direkt, rätt färg eller rätt storlek. Sen tror jag att tryggheten faktiskt påverkar en del. Returnerar man i butik, då vet man att handlaren har tagit hand om varan. Den är i trygga händer. Ja, det är säkert alltså. Vad är då viktigast att skicka med till de som tittar? Ska du börja, Karin? Ja, men jag har tre saker och jag trycker gärna lite extra på det här. Men har man inte gjort det än så tycker jag att man behöver göra en scenarioplanering. För det är ett svårt läge att just planera och sia för framtiden. Men man kan vara så väl förberedd det går. Så jag skulle starkt rekommendera att göra det. Och det andra, det är att faktiskt se till att städa och effektivisera nu. Så att du verkligen kan gasa och accelerera när det blir läge. Och den sista som jag vill skicka med är just kring hållbarhet och second hand. För att vi ser ju att konsumenterna söker allt större eller jakt på värde för pengarna. Så hur kan man haka på det tåget? Mm. Janne, vad säger du? Jag har två saker, betalningar och leverans. Betalningar, teknikutvecklingen går fort. Konsumenten vill ha det flexibelt, de vill ha det bekvämt. Skaffa dig en fördel genom att följa med i utvecklingen av den digitala plånboken. Och när det gäller leveranser, fortsätt att gnugga tydligheten för frakt och leverans i checkout. Konsumenterna gillar verkligen det här. Och sätt dig ner med era transportörer och systemleverantörer. Starta processen med vad är det som måste lösas ut för att ge konsumenten information när den ska få sin leverans när de gör sitt val i checkout. Så mycket viktigt att ta med oss ifrån den här rapporten, E-barometerns rapport. De här scenarierna, kommer ni fortsätta med det? Kommer vi få se det i kommande retail day? Vi får se. Ja. Vi utvärderar allt eftersom. Ja, spännande. Tack så mycket för att ni kom hit. Tackar, tackar. Ladda ner nu den här rapporten på postnord.se/retailday. Returer som vi har pratat om här, eller som jag har pratat om med både Karin och Janne, kommer vi också prata en hel del om senare i programmet. Så stanna kvar så att ni inte missar det. Vi har pratat om teknikutvecklingen. Janne nämnde ju här i starten att det är ju svårt att hänga med när man jobbar med det.
Hur gör man det då? Hur fortsätter man att vara relevant? Jo, ett tips är att titta på det här programmet. För att med hjälp av några AI-experter så kommer vi att fördjupa oss i investeringar som förhöjer kundupplevelsen. Passa på när jag ställer frågor i chatten till våra gäster som ska prata om just AI och retail media. Vi samlar ihop frågorna och så kommer vi då i slutet av den här programpunkten att besvara dem. Vår första gäst som då kommer utifrån, hon är digital futurist och en av våra främsta föreläsare inom just AI. Och nu ska hon berätta för oss hur man med hjälp av det, AI alltså, lyfter hela affären. Varsågod, Jackie Kottbauer. AI är en världssensation som påverkar och förändrar hela samhället. Samtidigt så är det ju teknik. Och för de flesta människor så är det av begränsat intresse. Så hur kommer det sig att det här ämnet fortsätter att trenda? Det beror på att pandemin har ökat digitaliseringsnivån i samhället dramatiskt. Ericsson Consumer Lab påstår att cirka 5 års digitalisering har ägt rum på 1 år under pandemin. Så vi har tagit ett jättekliv. Dessutom så går vi igenom ganska tuffa tider med höga räntor, hög inflation och ett pressat konsumtionsutrymme. Och historiskt sett så kan man se att vi embracear ny teknik under de här tidsperioderna. Samtidigt så finns det rädslor som vi tror allihop känner kring AI och hur den här utvecklingen som går väldigt snabbt, hur den kommer att påverka oss. Och arbetslöshet inom allt fler yrkesområden är ju en sak som flitigt diskuteras. Så låt oss titta på det. Om man tittar på handeln så kan man ju se att den totala mängden anställda faktiskt ökar. Och det beror inte minst på att handeln har ju utvecklats till att omfamna många fler yrkesområden. E-handeln, ny logistik, sociala medier, men även digitaliseringen som äger rum i de fysiska butikerna banar ju väg för ledet nya yrkesgrupper. Så att om man tittar på AI-utvecklingen som nu någonstans kuggar i detta så kommer även den att sänka kostnader och öka expansion. I den här flodvågen av mängder av nya AI-verktyg och ny teknologi så skapas också nya företag. Och ett sådant exempel är amerikanska Checkmate. Det här är ett ganska nytt företag som startades i september 2022 men är nu på den amerikanska marknaden för 4 stora seglar och har tagit in sammanlagt 200 miljoner kronor i riskkapital. Så vad gör de? De har egentligen en shopping-app som du som konsument får, du får en egen inbox och du får ett medlemskap, ett kundmedlemskap i över 40 000 e-handelsbutiker. Och vi har ju sett att i takt med att e-handeln har växt har både kundmedlemskap men också digital marknadsföring blivit allt viktigare. Vad Checkmate gör är att den följer med dig när du är ute på nätet och egentligen går på din kundresa. Och när du närmar dig kassan för att betala så drar den och skannar hela din inbox och letar efter rabattkoder och kampanjer i alla de här nyhetsbreven som du har fått från de företagen där du är kundmedlem. Och i genomsnitt så sparar konsumenten 27% i jämförelse med de konsumenter som inte använder Checkmate. Det är enkelt att se varför det här har blivit en succé i dessa tider. Men det är inte bara konsumenter som vill spara pengar och se över sina kostnader. Det är ju naturligtvis även handlare och producerande företag. Ett sådant exempel är Piccadilly som fick en enorm skjuts under pandemin och expanderade ganska rejält tack vare work from home och hybridkontor. Det där är ju en utveckling som har fortsatt och i takt med att bolaget har växt så har man också konstaterat att det blir allt svårare att ha träffsäkra försäljningsprognoser. Och konkret handlar det om att man får ett matsvinn och sänkt lönsamhet i takt med att bolaget växer. Därför har man tagit till hjälp med AI. För AI har egentligen en helt annan förmåga att ta in mycket fler data. Inte minst väderstatistik. Som har gjort att man har fått en väldigt mycket mer träffsäker, granulär, liksom finstilt försäljningsprognos. Så man kan hitta den här enskilda butiken och verkligen se hur många människor kommer in idag och kommer handla och köpa sallad. Och det här är naturligtvis även bra för miljön.
När vi ändå tittar på kostnader så kan man ju konstatera att ChatGPT är ju faktiskt ett sätt att komplettera och förbättra kundtjänst. Och det har ju till fördel att vi inte bara egentligen kan ta hand om kunden dygnet runt, utan det är också så att vi kan komplettera den kundtjänst som finns idag med en automatisk kundtjänst som dels svarar 24 timmar om dygnet, 7 dagar i veckan, 365 dagar om året till oerhört låg kostnad. Men det är ju också så att ChatGPT talar över 100 språk. Vilket gör att i det mångfaldssverige som vi faktiskt lever i idag så har du bättre möjligheter att serva fler kunder. Du kan också träna den här ChatGPT så att den kan uppsälja och mersälja. Och den lär sig också alla leveransvillkor, servicevillkor och kan gräva sig väldigt djupt ner i all produktfakta och produktdata i det sortiment som du har i butiken. Och därför är det också enklare att kontinuerligt hålla på och uppdatera sin kundtjänst med hjälp av det här komplementet som ett av de verktygen som det talas mest om i den här branschen är Chatbase. Men det är ju bara en, och vi kommer också se den här funktionen utvecklas i e-handelsplattformar som Shopify och liknande. Till sist ska vi titta på ett nytt spännande bolag som tar egentligen AI och AI-teknologin till the next level. Vi kommer se mängder av nya företag som lanseras och som egentligen inte hade kunnat finnas om det inte var för AI. Ett sådant exempel är amerikanska Instawork. Det här är ett bemanningsföretag och som jag tror de flesta av oss känner till så blir bemanning ett sätt att öka flexibiliteten och kunna hålla i kostnaderna och hela tiden kunna anpassa sin struktur efter det behov man har. Instawork använder ny teknik för att egentligen kunna trimma och kunna optimera sitt kunderbjudande. Så låt oss titta på det. De använder två olika typer av AI. Den första delen är prediktiv AI. Och det gör att man kartlägger egentligen de kunder som finns inom främst handel, hotell och restaurang och försöka förstå var finns de någonstans, vilken typ av olika typer av medarbetare har de behov av, vad söker de i form av erfarenhet, utbildning och liknande. Och sen tar man och då går ut och kan göra väldigt effektiva rekryteringskampanjer så att man får in precis de medarbetare som kunden vill ha. Och det här är lite grann som Tinder, att man egentligen vill kunna matcha att så fort en kund kommer in och behöver personal så vill man ju så snabbt som möjligt kunna tillfredsställa det behovet. Och dessutom så vill man ha exakt den personal som kunden letar efter. För att kunna matcha fullt ut så är det ofta så att man behöver lägga till utbildning. För den personal som kommer in har inte alltid, antingen så det är teknik, för vi som vi såg i början här. All form av handel idag har ju mer tekniska stöd och det är inte alltid att timanställda har den utbildning på all ny teknik som finns. Men det är också en fråga om bemötande. Att man vill ju någonstans ge den här kundupplevelsen som gör att det alltid känns 100% on brand. Och då har man skapat en e-learning plattform på Instawork som gör att när deras timpersonal kommer in så kan man fjädra upp dem på olika kedjor, olika företag, deras filosofi och deras bemötande så att det alltid känns 100% äkta. Det här är bara ett första tidigt exempel och vi kommer se många fler. Ni som har frågor kring hur AI skulle kunna tillämpas i er verksamhet, kom ihåg att det finns en chatt, så ställ gärna er fråga i chatten. Tack. Tack själv, Jackie. Och kom ihåg nu att skicka in frågor, för hon är tillbaka om en stund för att svara på frågor om just AI. Och ni ska också skicka in frågor om retail media. Nu ska det handla om innovationer som bygger framtidens retail. Välkomna Torkel Öhman och Tobias Rönnberg. Tackar, tackar. Jag tycker att ni ska få presentera själva. Ska vi börja där? Ja, Torkel Öhman heter jag. Min son när han var 6 år gammal, han sa: pappa, du är den näst bästa vuxna i vår familj. Det tycker jag beskriver mig ganska bra. Man ska inte övertänka den meningen. Jag är också CTO och medgrundare till ett bolag som heter Amanda AI. Vi automatiserar digital marknadsföring för ungefär 400 kunder på 86 marknader och har gjort det i 5,5 år. Och du är också AI-expert? Ja. Mm. Där kanske du är bäst i familjen. Där kanske jag är bäst i familjen. Mm. Hur länge har du liksom jobbat med AI? Vi började på mitt förra jobb, så att med maskininlärning och liknande så har vi ju väl jobbat med det i ungefär 10 år. Och sen så för 5,5 år sedan så startade vi Amanda AI. Tobias, vem är du då då? Ja, Tobias Rönnberg, insikts- och analyschef på Citycon. Citycon är Nordens största ägare och operatör av köpcentrum.
Och det är min avdelning tar fram är beslutsunderlag i många olika former. Och vi jobbar även med affärsutveckling. Så alla nya spännande saker som Torq letar på är sånt som vi kanske kan använda oss av. Jättebra. Hur många köpcentrum har ni? Hur många länder? 33 centrum och 5 länder. Främst då Norge, Sverige, Finland, men även lite Danmark och Estland. Mm. Torkel då. Det är alltså en från e-handelsvärlden och en från köpcentrumbranschen. Nu ska ni då ge ett verkligen konkreta verktyg här, tänker jag. Torkel, på vilket sätt förbättrar då digital och automatiserad marknadsföring era kunder? Ja, nej men, vi gör det konsulter eller människor gör manuellt, fast vi gör det med maskiner. Så att antingen så tar vi över kampanjer, eller så skapar vi kampanjer, eller så gör vi både och. Och när jag säger vi menar maskinen. Och sen så tar vi hand om allting man behöver göra för att få en lyckad digital annonsering och maximera sina mål. I form av skapning av kampanjer, annonser, sökord, optimering av budgetar och så vidare. Det finns ganska många fördelar med att använda maskiner. Jag skulle vilja nämna 2. Den ena är volym och frekvens. En maskin bryr sig inte om det finns 1000 produkter eller 1000 sökord eller 1 miljon, utan den kan göra så mycket jobb som det finns data. Så att oavsett hur stor e-handel eller stor hur många butiker man har, så kan man processa all den här datan och man kan göra den det så frekvent som man behöver, om det är varje dag eller varje timme eller vad det nu är. Och den andra, det är komplexitet. Att se mönster, att se vad är trend, vad är synergi, vad är korrelation, kausalitet och så vidare. Det är maskiner extremt väl lämpade för om man jämför med människor. Men om du konkretiserar då det ni gör, kan du dela mer av ett kundcase? Ja, men vi kan ta... Förklara för mig som om jag vore ett barn. Ja. Men vi kan ta Rusta som är en av våra kunder som har varit med oss länge. När vi startade med dem, när de blev kunder, så hade de bara fysiska butiker. Och det är ganska komplext. De har runt 200 butiker i 4 marknader på 4 språk. De har hundratals kategorier. De har en herrans massa produkter. Och alla de här produkterna vill du exponera. Så du vill ha möjlighet att visa dem här på Google och så vidare. Och att göra det jobbet, att sitta manuellt och skapa annonser, skapa kategorier, skapa kampanjer och allting det här för det. Det skulle ta enormt många timmar. Så att exponera det här, att få ut allting, det är en stor vinning. En till stor vinning är komplexiteten i det hela när du har så pass olika kategorier. De säljer julgransbelysning och trädgårdsbelysning. När någon söker på belysning, när ska du skicka dem till julgransbelysning, när ska du skicka dem till trädgårdsbelysning? Och istället för att sitta och gissa, nu börjar folk söka på de här orden som hör till sommarkategorierna eller julkategorierna, eller nu trendar den här produkten. Istället för att sitta och gissa på det, så att ta datan när folk faktiskt börjar söka på det och då börja exponera, då börja öka budget och så vidare. Det ger ett fantastiskt resultat. Vi lyckades sänka kostnaden per fotavtryck som de mätte med ungefär 40%. Wow! Ja, det är jättekul. Tobias då, jag vet att ni har börjat testa olika AI-baserade lösningar. Vad är den största nyttan när det kommer till fysiska handelsplatser? Det knepiga för oss är att vi har inte de här direkta slutkunderna, utan slutkunderna, alltså besökarna som kommer till våra köpcentrum, de handlar ju av våra kunder, alltså hyresgästerna, butikerna. Så vi ser ingen transaktionsdata, så vi behöver ju lära oss mer om den här slutkunden. För det vi säljer egentligen, det är en tillgång till ett flöde av människor och en potentiell då plånbok eller ett köp. Så vi behöver förstå mer om det här flödet vi har för att kunna sälja det till våra hyresgäster. Så det är den vägen vi behöver ta. Och som vi gör idag så gör vi mycket till exempel wifi-tracking inne i centrumen. Vi har kameror som följer hur man rör sig inom centrumet. Så det är ett sätt för oss att förstå vad som händer inuti. Hur kundresan ser ut där och hur vi kanske kan förbättra den. Det kanske är så många vänder på en punkt. Då kan fundera på varför gör man det. Varför går man inte vidare här? Mycket små detaljer man måste gräva i för att förstå. Och här hjälper AI oss redan nu. Och jag tror den kan hjälpa oss ännu mer framöver att analysera den här typen av... Det är massiva rörelser varje dag. Det är flera hundratusentals personer, om inte miljoner personer, som passerar genom våra centrum till vardag. Så det är mycket data att analysera och det kan inte vi göra manuellt. Så här finns det en jättepotential att använda AI. Det förstår jag verkligen. Men hur kan ni då konkret använda den här insamlade datan? Ja, men det kan vara enkla saker som förbättra skyltning eller göra om atmosfären eller inredning. Men det kan vara att förändra butiksutbudet. Det kanske är så att vi måste ha en starkare hyresgäst i någon del av en gång till exempel för att få mer fart där. Och då kan andra också gynnas av det i samma del av centrumet. Så det är mycket detektivarbete kan man säga. Men Torkel, vad blir viktigast då inom AI för att förbättra kundupplevelsen?
Ja, men det viktigaste är att våga testa, och det viktigaste är att förstå att det finns en enorm potential och den är inte jättesvår att använda eller att komma igång med. Så är du som är ett geni. Jag kan ge ett konkret exempel som jag tycker är väldigt, väldigt relevant, speciellt just nu när man försöker maximera de obetalda kanalerna så mycket som möjligt när det är lite tuffare tider. Och det är att jag är kund hos en av Sveriges största bokhandlare. Jag har varit i ungefär 10 år. Jag köper 2-4 böcker per månad. Jag köper bara engelska böcker. Jag köper bara filosofi, fantasy, sci-fi och lite facklitteratur. Men vad får jag i min e-post när jag fått e-postet skickat? Deckare. Ja, svenska deckare, alltid. Och det där är ganska enkelt att hitta kohorter som det kallas, eller grupper av människor med liknande beteende, och presentera relevant information. Hade jag fått bok 5 presenterad för mig i en serie där jag läst 4, så det är ganska stor sannolikhet att jag kommer köpa den. Och samma sak gäller om du ska presentera det här på sajten i form av banners eller liknande, så är det ganska lågt hängande frukt, om vi ska kalla det. Vad blir viktigast då? Eller hur implementerar man AI i praktiken? Det finns så otroligt mycket man kan implementera. Det är lite som att det är lite som elektricitet. Elektricitet kan du implementera överallt i din verksamhet, och det är samma sak med AI. Du kan ha chattrobotar eller chattagenter som lär sig på din indexerade data eller din data du har på sidan, eller manualer eller liknande som kan antingen ersätta eller vara ett enormt hjälpmedel till kundtjänst. Du kan ta hjälp av generativ AI för att bygga bättre produktbeskrivningar eller få fler saker att testa. Du kan använda det av prediktiv AI för att se vilka av de här produkttexterna kommer fungera bäst. Det finns oändligt många möjligheter, och jag tror att det viktigaste är att man vågar testa och att man tar hjälp av de verktyg som finns. Det är väldigt mycket enklare än att försöka bygga någonting helt själv. Men har ni börjat testa någonting av det här? Ja, men en del av det, men för oss kanske mer handlar om fastighetsdriften till exempel. Det är en av våra största kostnader, alltså att värma upp och ventilation och allt det här. Det är inte det sexigaste kanske att börja med, men det är stora kostnader. Och där använder vi också AI för att minska det här, att kanske anpassa efter väder, hur mycket människor som rör sig. Och där kan man också jobba mycket prediktivt, så man är proaktiv i hur mycket värme man pumpar ut till exempel i ett centrum. Så här kan vi spara både pengar och spara på miljön, och det tycker vi är en stor bra sak. Marknadsföring, absolut, där finns det mycket för oss också att jobba med. Jag tycker att det är spännande för oss i det här kommersiella. Till exempel om vi sitter med en hyresgäst, vi vill få in kanske en ny klassisk pizzeria i ett centrum. Om jag säger klassisk pizzeria har ju du en bild av vad det är, och jag en annan bild. Så istället för att hitta en arkitekt i första skedet kan vi ju ta och skapa en bild med hjälp av AI. Till exempel via Midjourney, och se hur ser det här ut för oss båda. Och börja lägga ihop det här och sen senare kunna ge det som underlag till en arkitekt eller byggare och genomföra saker. Så att så skulle jag vilja se att vi använder det mer, till exempel. Vi har en fråga till tittarna för att se hur långt ni har kommit till det här. Vilka av dessa AI-baserade tjänster har ditt företag börjat testa? Och det är obegränsade svarsalternativ. Och det kan vara kanske lite svårt att förstå, men det liksom markerar det första som man vill rösta på då. Och sen scrollar man ner och skickar in det, så tar man nästa. Alltså, vilka av dessa AI-baserade tjänster har ditt företag börjat testa? Det är textbaserad content creation, produkttexter eller produktrecensioner, egna chattagenter / kundtjänst, marknadsföring / sökordsoptimering, lagerhållning / inköp, prissättning. Vi har inte börjat tänka på AI, minsann. Jag och våra tittare är så alerta, så vi ser redan nu att de säger då textbaserad content creation, produkttexter eller produktrecensioner. Tobias och Torkel, vad säger ni om hur de har svarat? Ja, men det märks att det är early adopters som sitter och tittar på det här. Jag har sett liknande polls där det ser, där majoriteten är vi inte har börjat använda AI, en stor majoritet. Så det är jättekul, och det är ju såklart där du har en väldigt stor tidsvinst, och det kanske är det mest kända praktiska exemplet med generativ AI. Men det är ju jättekul att det är så många som har börjat. Torkel, du ska få sitta kvar och svara på tittarnas frågor. Men Tobias, har du dina bästa tips till alla som tittar? När jag tackar dig. Jag skulle säga att ställ rätt frågor. Man kan ju ha en jättebra AI, men man måste tänka på vad är det vi ska lösa för problem egentligen. Så fundera kring frågeställningen tror jag är en bra utgångspunkt. Och sen se till att man har ett bra dataunderlag för det man försöker lösa. För det är lite som att vi har en jättefin sportbil med AI. Med tanke vid den med havregrynsgröt så kommer det inte hjälpa så mycket. Så om man använder mycket egen data eller extern data, kolla på datakvaliteten och gör den hemläxan först. Tack så mycket, och du får vara kvar. Då ska jag presentera en
global retailstrateg, serieentreprenör och grundare av Nordic Retail Hub. Han kommer berätta för er allt vad ni behöver veta om retail media. Varsågod, Alex Baker. Tack så mycket. Vilken avslutning med gröt och sportbilar. Ett av de mest efterfrågade ämnena just nu är retail media. Och det finns ju flera anledningar till detta. Men jag tänker att två av dem som kommer top of mind är ju skiftet av vårt kundbeteende efter pandemin. Från att gå från en majoritet offline-upplevelse, alltså vi handlar mest i fysisk butik, till att skifta av naturliga anledningar och handla allt mer online. Och framförallt då utfasningen av tredjehandsdata och cookies. Så jag tänker att jag idag ska ta med er runt det här ämnet och berätta lite mer kring varför det här är ett av de mest diskuterade ämnena just nu för retail. Och utomlands så har retail media varit egentligen verksamt under en längre period. Och där pratar man snarare om hur varumärken faktiskt kan öka en försäljning och växa en kategori med hjälp av retail media, snarare än att faktiskt se det här som ytterligare en kanal för att nå räckvidd. Och vi kommer titta på det här idag genom fyra olika block. Vad är retail media? Vilken prognos finns? Vad har gjorts innan? Vilka use cases finns där ute? Och vad kan jag ta med mig och hur kommer vi egentligen igång med det? Och magnituden av prioritering säger någonting om det här egentligen området. Så det återspeglar sig i investeringarna och inom loppet av snart 1,5 år så kommer retail media att vara större. Det kommer gå in mer pengar i retail media än vad det görs i linjär tv. Och beroende på om man räknar med Asien och om man räknar med Amazon, som ni kommer förstå varför, så pratar vi i runda slängar plus minus 50 miljarder dollar till 2025. Och det har kallats för den nästa stora vågen, eller den tredje vågen efter sök och sociala medier. Det vill säga när företag kom in i den digitala världen för 15 år sedan och började satsa på sök för att komma in online, därefter sociala medier. Magnituden av den effekt som retail media kommer att ha nu för retailers i en digital era är otrolig. Och det vi ser också det är att för första gången nu så går de två stora, Google och Meta, de har inte samma tillväxttal som retail media har. Vi pratar ensiffrigt medan retail media då under 2023 förväntas ha en dubbelsiffrig tillväxttakt, vilket är otroligt imponerande. Och det här är fortsatt som sagt väldigt nytt. Ekosystemet i Sverige håller på att sätts upp. Det var den senaste taskforcen som EAB har sätts upp för att någonstans sätta infrastrukturen. För det finns olika parter i ett retail media sammanhang. Vi pratar varumärken, vi pratar retailers då och vi pratar ju såklart byråer. Vad är då retail media? Ja, men det finns ju som sagt, med ny teknik, med nya buzzwords, så finns det lite olika definitioner. Så jag tänker den mest lämpliga som jag har kommit på, det är just hur kan man hitta ett utrymme runt köptillfället som är intressant och kommunikativt. Och man pratar om point of sales eller point of purchase. Så här handlar det om de egentligen utrymmena som en retailer faktiskt kan erbjuda. Och det här gäller ju både om man förenklat sagt säger inom sina fyra väggar hos en retailer, alltså det som säljs i butik eller på deras hemsida. Men det är mycket mer också. Man brukar prata om endemic eller non-endemic. Så utöver då det en retailer säljer hos sig, alternativ på sin sajt, så kan man också då sälja utrymmen som man har tillgång till men som inte är på ens egna sajt. Så vi pratar om allt ifrån i butiken, på sajten, vi pratar om CRM, det kan vara sociala medier. Du har troligtvis sett sök, egentligen produkter vid ditt söktillfälle som är sponsrade. Och det stora här är just skiftet från tredjepartscookie till att nu kunna börja arbeta med förstahandsdata från retailer som blir mycket mer träffsäker och mycket mer relevant. Och detta möjliggör då en helt ny möjlighet och såklart en intäktsström för organisationer. Men det går ju inte att prata om retail media såklart som med innovation heller om man inte pratar om Amazon. Så Amazon har jobbat med retail media i över ett decennium nu. Så de har ett ordentligt försprång och över en tredjedel av egentligen segmentet. De har 37% marknadsandel. Det finns idag 17 000 olika varumärken på Amazon.
Och det som är intressant då, det är att Amazon är större än resterande 9 på topp 10-listan kombinerat. Alltså det här är en sån stor aktör att 2022, det vill säga förra året, så hade de en 68-procentig del av sin vinst som kom från retail media. Vi pratar hisnande 38 miljarder dollar var intäkterna från deras retail media. Så som sagt, utöver att det här är ett ypperligt tillfälle för retailers att se över vilka förutsättningar har vi, så finns det också möjlighet nu att nå kunder på ett helt annat sätt. Och såklart addera en till intäktsström på sista raden. Alla är inte Amazon. Vi har också ett annat exempel med Walmart och deras dotterbolag Sam's Club som är nummer 2 på listan. De hade bara 3 miljarder dollar, eller strax under 3 miljarder dollar i vinst från retail media. Och för dem var det ungefär 12% av deras vinst. Så det som är intressant är att se hur kan man använda sitt hjärta i verksamheten, sin kundklubb som ett exempel, som Walgreens har gjort, för att kunna erbjuda en attraktiv produkt. Och framförallt, om man ska ta andra sidan av det, att bli mer relevant för sina kunder också. Ju mer man vet om sina kunder, desto en mer personlig upplevelse kan man erbjuda. Så en av de lärdomarna som Walgreens har gjort med sitt retail media-program eller sin paketering är just att de har fått en return on ad spend, eller en ROAS, som är 6 gånger mot då genomsnittet som jag kommer presentera nu på nästa slide, som är 3-5 gånger. Så att de har jobbat med det på ett otroligt intressant sätt. Vi har såklart också Uber, vi har Foodora som också förväntas till nästa år och till året efter ha intäktsströmmar från retail media på över miljarden respektive 2 miljarder. 4 medskick då. Det som är intressant som sagt att se det är den här tornadon har möjliggjorts av att vårt beteende accelererades under pandemin och vi skiftade då till det digitala, men nu så har vi ett nytt normalt, så att vi har inte gått tillbaka till nivåerna innan utan har fortsatt haft en ökning. Och det som också är intressant det är just den här efterfrågan på förstahandsdata och insikter. Och förväntningarna på att retailers faktiskt ställer om och skapar ett retail media nätverk eller ett retail media erbjudande är 50% på de siffrorna som har gjorts. Och en av de sakerna som de rankar som högst det är just att konsumentinsikter och datan, det är det vi ser kunna få ut mer med genom att skapa ett retail media erbjudande. Och såklart också ROASen som jag nämnde, det vill säga return on ad spend. Varje krona en retailer, eller ett brand egentligen som vill synas hos en retailer, genererar oavsett kategori 3-5 gånger så mycket. Och det är väldigt bra siffror om man tittar på det här. Så det finns jättestora möjligheter för att utveckla strategier för retail media nätverk i sina marknadsföringsbudgetar. Och som retailer idag på en omnichannel-resa så behöver man ju bygga förmågor som sträcker sig över alla kanaler för att kunna erbjuda den här samlade kundupplevelsen som konsumenten förväntar sig. Och den mindre tålmodiga konsumenten vill ha en produkt på rätt plats i rätt tid. Och här finns det då jättestora möjligheter. Tack så mycket. Tack själv och varsågod och sätt dig här. Alex vid bordet som tillsammans med Jacke och Torkel ska svara på frågor som har kommit in. Jag tror att jag börjar direkt. Jag har ju också egna frågor utifallat om. Men det är jättemånga frågor som har kommit in. Härligt med retail media på tapeten. Kan vi få konkreta exempel på någon aktör som tagit sig vidare med att tillgängliggöra sina assets? Känns som att vi ligger efter i Sverige och att retails inte lyckats komma igång. Ligger vi efter i Sverige? Man kan säga att vi är i början av vår resa i Sverige och ganska naturligt så har man jobbat med det här även om det inte har varit retail media i den bemärkelsen vi pratar idag inom dagligvaruhandeln. Så egentligen i närheten av produkt där det finns naturliga platser för andra produkter och tjänster. Det finns ju som vi ser när vi går och handlar i hyllan idag så många olika produkter egentligen av samma kategori. Så det finns stora möjligheter. Här handlar det snarare om hur kan jag paketera det här på ett intressant sätt. Har de konkreta aktörer? I Sverige såklart, man kan ju titta till exempel på ICA som ett exempel som har ett retail media erbjudande. Men jag tror att det finns många retailers idag som håller på att paketera och sätter upp, ser över alla sina kanaler och ser över både då den datan de kan erbjuda men även det man kallar för inventory, alltså kanalfloran. Nästa fråga här. Har jobbat med digital marknadsföring i över 18 år. Sett flera Google Ads-kampanjer som är uppsatta med Amanda AI och det är inte tillfredsställande resultat. Riktigt dåliga kampanjer jämfört med de som är uppsatta av en fysisk person. Var är det Amanda AI ger ett bättre resultat? I vilka kanaler?
Alltså där tror jag att man måste ha lite respekt för att maskiner jobbar annorlunda än människor. Så det ser lite annorlunda ut. Man kan inte jämföra ett flygplan med en fågel. Det ska fortfarande kännas bättre, tänker jag. Ja, resultatet, det är där vi presterar bättre. Alltså själva uppsättning och konfigurering, det förstår jag att det kan se lite annorlunda ut. Det blir väldigt överväldigande om man tittar på ett konto som vi managerar. Och jag tar gärna och chattar med... som skrev frågan sen. Men det är resultat. Både på median och på snitt så överpresterar vi marknaden ganska kraftigt. Jackie, inom vilket affärsområde verksamhet i bolagen kommer AI att revolutionera mest? Det ser vi redan nu att marknadsavdelningarna är de som har den största utmaningen med att kanalerna har växt i antal. Budgeterna har ju inte växt någonstans i närheten av, i paritet med hur många kanaler. Vi har marknadsavdelningar som har mängder av specialister idag. Så det är ju väldigt mycket att lära och väldigt mycket att kunna om en ganska komplex verksamhet att arbeta med marknadsföring idag. Där kan man ju då säga att alla hjälpmedel som på något sätt kan göra att den begränsad mängd team, personal, medarbetare, resurser och verktyg och annat som man har. Hur kan vi få mesta bang for the buck? Så jag skulle säga att marknadsavdelningen nummer ett och försäljningsavdelningen kommer direkt efter hand in hand i de som först tar och embracear AI. Vi har tidigare försökt att installera en översättningsmodul till vår webbshop som drivs via Prestatashop. Dock har det inte fungerat bra. Kan AI hjälpa till på ett bättre sätt? Det gäller de nordiska språken samt tyska och engelska. Definitivt ja. Och det finns oändligt mycket AI-verktyg som arbetar med översättning. Så det borde vara lowest hanging fruit possible, ska jag säga. Ja. Och dessutom väldigt kostnadseffektiv. Så jag tror att översättningsbranschen kommer ju vara, förutom kundtjänst, en av de som snabbast digitaliseras, automatiseras och där det finns mängder av riktigt bra verktyg och alternativ redan idag. Det får allt att låta så enkelt. Vissa saker har ju kommit så pass långt. Andra saker kommer... Du säger Torkel fick ju stryk här. Så vissa saker tar en lite längre tid. Men jag måste säga, som vi pratar om ChatGPT, det är ändå textbaserat. Det är de språkmodellerna som är nästan som AI:s operativsystem. De är ju tränade på hela internet och internet är i huvudsak text. Så text och att arbeta med text och översätta text men också svara på frågor när en kund går in i en kundtjänst. Det är ju bland det AI är duktigast på att göra och där man har väldigt bra valmöjligheter och låg kostnadsnivå redan idag. Hur kommer man jobba med retail media i framtiden? Vilka utvecklingsmöjligheter finns? Men jag tror det finns hur mycket som helst att göra och som sagt flera har ju börjat i det här även om terminologin har varit annorlunda. Jag tror det stora skiftet som sker just nu är hur kan man automatisera detta? Först inventera men sen automatisera detta så att varumärken, organisationer, byråer kan köpa utan det manuella handpåslaget. Så därefter tror jag när man väl har automatiserat det så kan man koppla på annat, AI som ett exempel. Så att som sagt alla förutsättningar finns men den här vågen som kommer nu, eller tornadon, knuffen, den tror jag är ganska sund för att organisationer ska inse att i tuffa tider så finns det intäktsströmmar. Det finns möjligheter att bli mycket mer personlig med sina kunder. Finns det någon typ av produkt som Amanda AI inte presterar på? Ja, allting som är lite mjukt och är svårt att mäta. Där är det väldigt svårt att automatisera. Det är väldigt svårt för en AI att uppfylla ett mål som den inte vet vad det är. Så till exempel bygga en känsla, bygga ett varumärke. Hela den biten är väldigt, väldigt svår för en maskin. Men annars nej. Kan vi utveckla hur en maskin skulle bedöma kausalitet? Kausalitet. Kausalitet heter det. Det är för mig nytt att en maskin AI ska kunna göra det. Det blir en väldigt komplex fråga. Vi kommer släppa en rapport på det här med, och det vi gör det är så kallad mediemixmodelleringsoptimering som görs varje dag som beräknar kausalitet, autokorrelationer, korrelationer etc. Och vi kommer släppa en ganska gedigen rapport senare i år om det här. Jag tror att det blir nog det bästa svaret jag kan ta på så här kort tid. Kausalitet. Nu sitter det rätt i munnen också. Torkel, vad säger du till dem som inte tror på AI för deras
bransch eller arbetsuppgift? Nej, men jag tror att vi har en bias att tro att det vi gör är så pass komplext att en maskin inte kan göra det. Men det är bara att titta på, till exempel schack är väl ett av de bästa exemplen. Det är hur länge sedan som helst en människa klodde en maskin. Och man måste lära sig lita på metodiken och inte människan. Jag tror det är det som är det stora skiftet som kommer ske nu framöver. Du måste titta på resultat. Du kan inte titta på det, vad görs, för det blir så olika sätt som man gör de här sakerna. Tack så mycket för att ni var med oss och svarade på tittarnas frågor. Strax paus, och efter det så ska vi prata om hållbarhetslösningar vad det gäller transporter. Vi ska prata om checkouten, vi ska prata om returer, vi ska prata om andrahandsmarknaden och hur man på ett enklare sätt kan mäta sitt hållbarhetsarbete. Men först en paus, vi ses om 10 minuter. Välkomna tillbaka. Vi inleder med att prata om de hållbarhetsutmaningar som e-handeln står inför. Välkommen, Sebastian. Tack snälla. Utifrån ditt perspektiv då som hållbarhetschef, vilka ser du som de största utmaningarna som branschen står inför de närmsta åren? Precis. Först och främst så tror jag att vi kommer att agera reflexmässigt och kortsiktigt. Men det är viktigt att komma ihåg att hållbarhet består av 3 fundament som jag alltid brukar säga. Sociala, ekonomiska och ekologiska. Och just nu befinner vi oss i väldigt allvarligt säkerhetspolitiskt läge internationellt. Väldigt försämrat läge nationellt och ekonomiskt värjavinter. Då innebär det att hela vår masterplan kommer att förändras. Alla kända konstanter har blivit ytterst osäkra variabler. Och nu gäller det att vi ska samverka med varandra, vara flexibla och ta ledarskap. Våra kunder, konsumenter och ägare förväntar sig att vi jobbar systematiskt med hållbarhetsfrågor och lever upp mot de internationella ingångna avtalen, som till exempel Parisavtalet. Men ibland så kan jag också se lite allvarliga utmaningar med att transporterna och returerna ska vara gratis men ändå hållbara. Så den ekvationen får jag inte riktigt ihop. Men nu är det så här att det är min tro att hållbarhet bidrar till affären är en förutsättning för en långsiktig affär. Så det är inte motsägelsefullt på något sätt. Det förstår jag att det inte behöver vara. Men jag tänker ändå att man som handlare ska förhålla sig till den här ekvationen som du sa. För kan inte den enkla lösningen bli då att man drar ner på sitt hållbarhetsarbete? Men det är väl klart att det finns en risk att arbetet trappas ner eller stannar av helt och hållet. Men då tycker jag att det är lämpligt att börja se möjligheterna i det här. Kan det finnas nya affärsmodeller som kan vara väldigt lönsamma, som till exempel cirkulära affärsmodeller som många handlare har utvecklat? Pre-loved är både coolt, hållbart, ekonomiskt försvarsbart och också skapar en personlig mode eller inredning. Och det är väl ingen som vill vara omodern. Och det blir ju en fantastisk affär då, för alla vill ju haka på det här. Så jag skulle vilja att man lyfter blicken och ser möjligheterna i det hela också. Men vilka utmaningar finns det förutom den ekonomiska situationen? Ja, men nu kommer det faktiskt komma en hel del ny EU-lagstiftning som kommer att förändra läget för många bolag. I synnerhet bolag som kanske tyvärr inte har jobbat med hållbarhetsfrågor på fullaste allvar. Men det är också bra, för det bidrar till en hållbar utveckling, en transparens och också konkurrenskraft. Det som kommer att hända är att det finns en hel del ny lagstiftning, allt ifrån kring hållbara material och design, hållbarhetsinformation och miljöpåståenden. Men framförallt så kommer det finnas EUs hållbarhetsrapportering, CSRD-direktivet, kommer att ställa krav på standardiserat och transparensrapportering. Vilket också kommer att innebära en hel del ny resurssättning i bolagen för att kunna leva upp till lagkrav och också kunna påvisa och ständigt ligga i framkanten. Så att jag kan tycka att det är bra, så att även lagstiftningen har sin roll i det hela. Jag tänker på de enskilda aktörerna inom handeln, alltså producenter, e-handlare,
transportörer, vilket ansvar har de? Ja, men det är som, återigen, som jag alltid brukar säga. Ingen kan göra allt, men alla kan göra någonting. Och det här förutsätter partnerskap och samverkan. Och genom att ta modigt ledarskap och våga också vara flexibla och faktiskt våga göra fel för att göra rätt så småningom, så gäller det att vi samverkar med varandra. Och så finns det en hel andra utmaningar. Nu blir det väldigt tråkigt att bara nämna alla utmaningar. Men tänk alltså, på att vi har rätt många. Ja, jag vet. Men tänk på att alla utmaningar ger ju också möjligheter. Vi behöver en sömlös infrastruktur. Vi behöver en storskalig elproduktion. Vi behöver för den delen en modern lagstiftning för den här tiden vi lever i. Innovation och inte minst kanske hållbara e-handels, hållbara sätt att e-handla. Och här har liksom som sagt alla en roll, både politiken, företagen men också kunden och konsumenten. Alla kan utifrån sin verksamhet, sin personliga jag bidra på något sätt. Vi ska prata om samverkan nu. Stanna kvar, för jag vill bjuda in Sara Bergman och Josefin Darlington. Välkomna Josefin och Sara. Tack. Hej! Ni har fått ytterligare två gäster med mig här, Josefin och Sara. Ni kommer från Svanen och Aster, två olika organisationer men som jobbar mot samma mål, att driva utvecklingen framåt mot en mer hållbar utveckling. Josefin, vad är Aster? Aster står för Alliance for Sustainable E-commerce. Och vi är ett innovationsprogram som arbetar tillsammans med drygt våra 80 partners för att driva på då en mer hållbar e-handel. Och det gör vi genom att vara finansierade av Vinnova, Sveriges innovationsmyndighet, och Energimyndigheten, som gör att vi kan vara en neutral aktör som både kan projektleda och driva komplexa frågor kopplat till hållbarhet. Men det innebär också att vi kan finansiera mindre innovationsprojekt inom då hållbar e-handel. Och Svanmärken känner de flesta till, tror jag. Finns inom ett 50-tal olika produktgrupper, allt från investeringsfonder via engångsbatteri till tvättmedel. Vad innebär en Svanmärkning? Ja, men Svanen är ju Nordens officiella oberoende miljömärkning, och vi har ett uppdrag att göra det miljömässigt bättre valet enklare att ta, både för konsumenter, offentliga upphandlare och inköpare. Och väldigt kortfattat så gör vi det här på dels att vi tar fram utarbetar miljökriterier med livscykelperspektiv. Och sen för att vara relevanta och drivande så reviderar vi de här med regelbundenhet vart 5-6 år. Sen tar vi förstås emot företagsansökningar, de företag som vill märka sin vara eller tjänst med Svanen. Och så gör vi en oberoende granskning. Och de företag som klarar våra krav, ja, de får ju använda Svanen i sin marknadsföring och kommunikation. Jag var så nyfiken. Är det fler som söker än som får en Svanmärkning? Alltså är det betydligt fler? Vi gör absolut avslag. Mm. Men jag skulle vilja säga att de som vänder sig till oss, de har gjort mycket av sin hemläxa. Och sen i våras så finns Svanmärkningen även för e-handelstransporter. Ja. Och det vet jag att vi har pratat om under en tidigare Retail Day. Berätta, hur kom ni fram till det här? Nej, men det började ju med att vi såg en djungel växa fram i e-handelscheckouten med olika påståenden som klimatsmart leverans, klimatkompenserad frakt, olika symboler, det var löv, det var andra symboler. Och det här riskerade att vara vilseledande för konsumenter. Och så samtidigt så visste vi ju att även när man handlar online så ville konsumenten ha en hjälp till att göra ett miljömässigt bättre val. Så det var det som var startskottet. Och nu har vi det lett fram till en standard för egentligen hållbara e-handelsleveranser. Det är coolt. Mm. Josefin, Aster har ju då på Svensk Handels initiativ då stöttat e-handeln med att ta fram branschöverenskommelsen för fossilfri leverans. Berätta, vad är det här? Ja, men precis. Sara var inne på då att Svanen är ju då en märkning som man då certifieras i där det finns en tredje part. Men en branschöverenskommelse är då att branschen går samman och sätter en standard då egentligen för hur man skulle vilja då arbeta med fossilfri leverans i det här fallet.
Så egentligen det som ingår i branschöverenskommelsen är en gemensam definition av vad det är fossilfri och vad det är en leverans, vilka sträckor ingår. Och att man då kan använda uttrycket i checkouten för att skapa transparens mot konsumenten i att vad är det för leverans man faktiskt köper. Och den här branschöverenskommelsen kom egentligen till från mycket av det Sara beskriver. Att man kände att det florerade mycket uttryck som egentligen inte hade någon betydelse. Och det saknades också kunskap generellt sett kring hur man skulle uttrycka sig i checkouten ut mot konsumenten. Så det här var egentligen branschens krafttag då på initiativ av Svensk Handel att ta tag i det och faktiskt skapa en basplatta och ta bort de här oseriösa uttrycken och skapa förutsättningar för förmärkningar. Och lanseringen skedde 2022 under hösten och fler transportörer har anslutit sig tillsammans med allt fler handlare. Så vi tycker att det är väldigt roligt att se den utvecklingen. Mm. Men man behöver båda då? Nej, men de kompletterar varandra väldigt fint, de här två initiativen. Och det har varit väldigt viktigt för oss på Svanen och Aster och även Svensk Handel att se dem som komplement till varandra. För en bransch, det är inte ovanligt att branschen går tillsammans och tar tag i saker som man har gjort genom den här branschöverenskommelsen. Men vi som frivillig miljömärkning, vi jobbar ju med för de allra främsta i en bransch. Att det behövs också en motor där framme. Och vi har också tagit ett bredare grepp i kraven. Så förutom krav på fossilfrihet så ställer vi ju krav på att man på energieffektivitet i själva nätverket av transporter, att drivmedlen är tillverkade av hållbara råvaror, att företag som klarar våra krav också har en offensiv strategi när det handlar om inköp av nya fordon som går på el, lastbilar som drivs på biogas, på sikt vätgas, och så kompletterar vi också med krav på schyssta arbetsvillkor för chaufförerna. Det är också väldigt viktigt. Det är det. Oerhört viktigt. Varför är det här så viktigt för Postnord? Ja, men nu har ju de här två fantastiska gurun redan förklarat att det var en förvirring. Men för oss på Postnord är det framförallt att vi vill göra det enkelt för våra kunder att välja rätt och välja Postnord. Nu vet jag att du har nyheter att berätta. Ja, och då är det så här att för 2 veckor sedan så blev vi det första och mig veteligen den enda bolaget i Norden som har svanenmärkta e-handelstransporter. Och precis som Sara har nämnt, i det här så ställs 20-tal kriterier. Vi har fått vårt certifikat, men nu gäller det också att vi lever upp till kraven och att vi kommer bli reviderade. Om jag känner till Svanen så vet jag också att kriterierna kommer skruvas åt med tiden. Så det gäller för oss hela tiden att fortsatt ligga i framkanten och leverera. Så nu kan alla e-handlande konsumenter välja våra svanenmärkta leveranser i checkouten som är tydligt markerade med svanensymbolen. Det är helt fantastiskt. Och jag blir så överlycklig och egentligen super stolt över att dels få jobba på Postnord men också alla fantastiska medarbetare som har möjliggjort det här så att 70% av alla vår paketvolym som ungefär motsvarar 48 miljoner försändelser på ett halvår kommer att vara svanenmärkta. Det är att bidra till hållbar utveckling och vara konkurrenskraftig. Jag är superglad. Sen har vi en till nyhet, inte nog med det, apropå att ligga i framkanten. Vi vill ju gärna. Och igår så skrev vi också på branschöverenskommelsen. Och precis som ni nämner, de här sakerna kompletterar ju varandra. Det är utifrån behoven. Vi är en stor aktör i branschen. Det är viktigt att vi också ligger där och följer med och utvecklar det här. Så att vi är också superglada att ha kunnat och skriva på. Och vi har också gjort ett stort arbete så att vi kan faktiskt också bli reviderade vad gäller branschöverenskommelsen. Ni skrev på det här igår. Ja. Alltså vilken timing och då presentera Retail Day. Ja, fantastiskt. Verkligen. Det var inte genomtänkt alls. Jag förstår det. Vad hindrar fler e-handelstransportörer att bli svanemärkta? Ja, ingenting skulle jag vilja säga. Alltså, någon måste ju vara först. Nu blir det Postnord. Men vi hoppas ju naturligtvis att fler transportörer följer efter och låter sig granskas. Och då kan vi se fler svanar i checkouten. Sen tänker jag att en viktig faktor för att få fart på den här omställningen, det är ju att alla företag med en onlinehandel verkligen efterfrågar svanemärkta transporter. Då tror jag det kan bli fart. Jag är bara nyfiken på, vad är den största utmaningen för att få den här svanen?
Det skiljer sig beroende på vilken transportör du frågar, för alla har nischat in sig på olika frågor. Men ett enkelt svar är nog komplexiteten, att det är ganska brett. Och det klarar vi. Grattis. Tack. Tack så mycket för att ni kom hit. Tack. Tack. Nu går vi vidare och pratar om en av branschens stora, stora utmaningar, nämligen returer. Hur kan branschen ta ett gemensamt ansvar i det här? Man kunde se i E-barometerns rapport att förra året så returnerades det 12% paket inom just då e-handeln. Och vet ni att det blir 24 miljoner paket på ett år. 24 miljoner. Och enligt en annan rapport så är det då modebranschen som står för hälften av de här paketen. Det här har inte bara en negativ inverkan på miljön, utan det är inte heller särskilt lönsamt för företagen. Så hur kan då branschen, hur ser man på den här hållbarhetskängan? Hur kan branschen ta ett gemensamt ansvar och göra någonting åt det här, komma med lösningar? Jag ska ta reda på det nu. Välkommen Anna Maria Petisme. Tack. Du är doktorand vid Jönköpings International Business School. Stämmer. Din avhandling om returer inom svensk modeindustris e-handel, den beskriver du som, nu måste jag läsa här, den till synes obegripliga strategiska hanteringen av produktreturer inom mode e-handel i Sverige idag. Obegripliga strategiska hanteringen. Mm. Du skräder inte orden. Nej, det gör jag inte. Berätta, vad menar du med det? Det obegripliga är ju att det är ju faktiskt e-handlarnas eget agerande som leder fram till det här, de här problemen för e-handlarna. Så strategiskt är det ju obegripligt. Vad visar din forskning då? Min forskning visar, till skillnad från tidigare forskning där man kanske mer har tittat på specifika delar av returen, returpolicies, produktinformation, så tittar min forskning på ett övergripande, holistiskt synsätt på en hel organisation. Hur returer påverkar och vad påverkas av returer. Man måste se helheten. Man måste se helheten. Hur kommer det sig då att det är en sån hög andel returer inom just modeindustrin? Det här är jätteintressant och många väljer att skylla på kunderna. Vilket dåligt kundbeteende, ohållbara kunder. Men jag väljer inte att se det så. Och inte alls? Nej, jag gör faktiskt inte det. För kunderna gör ju bara det som företagen vill. Man handlar och handlar och handlar, eller hur? Japp. Yep. Och sen så kanske inte så lätt för alla kunder. Till exempel, vi har ju ett problem med storlekar. Man köper ett par byxor och så vet man inte vilken storlek man ska ha, så man köper tre par. Det är ju inte kundens fel att man då returnerar. Sen är det så här att de strategierna som e-handlare använder för att sälja, kampanjer, villkor som är fördelaktiga, uppmuntrar också till ett impulsköpsbeteende. Och impulsköp, det vet vi sedan tidigare, det ökar andelen returer. Vad kan då enskilda e-handlare göra för att minska antalet returer? Jag anser att enskilda e-handlare bör titta på det här helheten som jag pratade om innan. Att alla delar i organisationen är med och kan påverka och förstå det ansvaret. Jag tycker att vi bjuder in en e-handlare i det här samtalet också. Välkommen Ingvar Larsson, vd på MQ Market. Hej! Hej! Tack så mycket. Välkommen, välkommen. Här fick vi höra då att vi konsumenter gör ju bara vad ni vill. Vi ska handla och handla och handla. Är det så? Lurar ni oss? Det skulle jag absolut inte vilja säga att vi gör. Det här är ju naturligtvis en jätteviktig fråga, väldigt tvärfunktionell till att börja med. Och jag håller ju också med Anna Maria att det här är en fråga som är både strategisk men också, som sagt, involverar då väldigt många delar i företaget. Men vad kan du då som vd för en av de stora modekedjorna då göra för att få till en förändring? Jag skulle säga i grunden att fortsatt ha ett väldigt stort fokus på kund. Jag tror det är jätteviktigt att lära känna kunden. I vårt fall så har det handlat mycket om att förbättra upplevelsen vid köptillfället i termer av att man ska kunna se vilken, till exempel, storlek modellen har. Bildkvaliteter, att faktiskt jobba mycket med bild. Det tror vi är väldigt viktigt. Sen inte minst också att verkligen dra nytta av det befintliga butiksnätet vi har, det fysiska butiksnätet. För det handlar mycket om att skapa en relation med kunderna. Alltså öka tydligheten, är det det du...
Ja, jag skulle säga att många av returerna handlar ju om att man inte möter förväntningarna. Sen finns det naturligtvis andra typer av beteenden som jag tror forskningen också kan visa på varför man returnerar. Men fokus för oss, jag tror det är väldigt viktigt att man hela tiden har just fokus på att man ska möta kundens förväntningar. Och återigen, en retur är ju ett kvitto på något sätt på att förväntningarna inte har mötts. Och därifrån då både mäta och skapa transparens internt på vad det kostar med returer, men framförallt tillbaka till att förstå varför kunden valde att returnera och därifrån skruva på alla de här parametrarna. Vad kan branschen göra? Information tror jag är jätteviktigt. Jag skulle vilja hävda också att samarbetet ska bygga då på just att informera om dels de valen som finns som kunden har. Det absolut bästa skulle jag säga någonstans om det nu måste ske en retur, det är ju att man tar den fysiskt till närmsta butik som vi har möjlighet att erbjuda. Men naturligtvis också att samarbeta med företag som Postnord och ge kunden möjlighet att välja de här gröna valen då, eller vi ska säga svanenmärkta i detta fallet, transportvalet. Men till syvende och sist just informera vad transparens i branschen tillsammans på konsekvensen av returerna. Kan man inte använda sig av också av influencers, kända personer som går ut och berättar om det här? Det kommer ju jättemycket tycker jag man kan se, och jag vet inte när det började, men jag menar, det gradvis ökar ju den biten också i sådana sammanhang. Men vi som företag skulle definitivt tillsammans tror jag kunna göra mycket, mycket mer på just informationssidan i effekterna då. Mm. Anna Maria, vad säger forskning om fria returer? Kommer det göra någon skillnad om vi då konsumenter får betala för vad det egentligen kostar att skicka tillbaka en vara? Alltså vad det egentligen kostar, det finns ingen som kan mäta idag. Vi har väl några få nationella spelare som verkligen använder helt fri frakt. Men de andra har en symbolisk summa, 39, 49, 59 för att returnera. Men det täcker ju knappt fraktavgiften. Och nu ska vi prata om alla miljöaspekter som jag tidigare talare pratade om. Med returer som fraktas över nationsgränser till returlager och så vidare. Och sen de ekonomiska kostnaderna är ju mycket mer än bara transporten för bolagen. Men jag tror ju givetvis att skulle man ta betalt för returerna så skulle returerna minska. Men det finns inget bolag i Sverige idag, jag tror inte i världen, som skulle stå upp och säga jag tar betalt för vad det här kostar. Då skulle man tappa kunder givetvis. Skulle ni göra det? Ja, jag håller med. Men ni skulle inte göra det? Nej, men som jag säger, jag skulle säga att det här kräver att man någonstans gemensamt gör en sån förflyttning. Jag tror att skulle ett bolag och vårt bolag göra den förändringen och ta betalt liksom fullt ut så... Är ni stekta? Ja, men jag tror det finns en stor risk för det. Och jag skulle vilja säga igen att man ska utgå från att göra kundupplevelsen så bra som möjligt på alla dess olika parametrar för att på så sätt med då returfrågan i fokus och transparens internt och även mot kund vad det här kostar. Då tror man hittar en väg framåt som är den optimala vägen. Risken är att man fokuserar på de som missbrukar returhanteringen. Och då tror jag att få en total kundupplevelse för kunden i allmänhet som blir väldigt mycket sämre. Märker ni de som missbrukar och straffar ni dem? Nej, vi straffar inte dem på det sättet, men vi har vid tillfällen ringt upp kunder och pratat med dem. Oj. Det har vi gjort, kan jag tala om. Wow. Du, jag vill veta vad ni som tittare nu tycker kring detta. Det kommer en pollfråga. Det är två svarsalternativ och det kan vara lite svårt att förstå, men man liksom klickar, markerar och så scrollar man ner och så skickar man in det första. Två gäller. Vad behövs för att konsumenten ska göra hållbara val? Lagstiftning, branschöverenskommelser, tydlig information, lägre kostnader eller bestraffningar som inte MQ Market håller till med. Att ringa upp en bestraffning i sig i och för sig. Vi ska se här. Och de har redan börjat rösta. Och här är det då tydlig information. Som de flesta tycker. Bestraffningar tror ingen på. Men en branschöverenskommelse. Ja, vad säger ni om det här svaret? Alltså jag tycker att det här med tydlig information är ju precis i linje med vad jag tänker. Eftersom att jag tycker inte man ska lägga det här på kunderna överhuvudtaget. Kundernas beteende förändras om företagen förändras. Man måste ge kunden möjlighet att förändras. Tydlig information är ett bra sätt. Så hur får man till en branschöverenskommelse då? Det gör man inte i Sverige nationellt eller något annat land heller, utan det här måste upp på en annan nivå, på EU-nivå. För att jag menar, e-handeln i Sverige
den är inte nationell, den är internationell. Och e-handeln i andra länder är precis på samma sätt. Vi kan inte ha separata regler i Sverige och tro att vi ska konkurrera på samma marknad. Vi måste ha gemensamma regler. Alltså det har sagt så mycket bra nu. Mm. Men jag tänker att avslutningsvis, Anna-Maria, kan du bara konkretisera och nämna det mest viktiga du vill skicka med? För ja. Det här är en jätteutmaning. Det här hållbarhetsutmaningen. Ja, det handlar ju faktiskt om att företagen måste förstå att de kan påverka i alla delar av organisationen, likväl som att de påverkas av returer. Och när jag säger så menar jag allt från design, inköp, produktion, marknad, alla de delarna och alla andra delar också kan påverka returgraden. Om jag tar ett exempel, om en designavdelning designar en klänning som är väldigt snäv i passformen, som inte kommer vara tillåtande i sin passform på kunden, då kommer den ha högre returgrad. Med det i åtanke så kan man inkludera resår, man kan inkludera andra saker. Sen vill jag säga en sak till. I och med att det är så mycket returer, om man egentligen lånar kläder utav företagen, så innebär ju det en förflyttning av hur man egentligen gör affärer. Är det så att e-handlare bör tänka över sin nuvarande affärsmodell, som uppenbarligen inte är lönsam, annars hade vi inte suttit och pratat om det här idag. Man kanske ska se över. Idag produceras så mycket kläder som inte används. Därför att om 50% av varorna är under transport mellan kund och företag och lager, då måste ju företagen ändå ha kläder att sälja på lager, på plocklagret. Det innebär att när de ska producera så producerar man mer än vad man kommer sälja för att ha på lagret att sälja. Och sen utöver det är ju en fruktansvärd miljögrej att vi har sån överproduktion. Sen kommer vi till kunderna som köper kläder. Och vet du att man bara använder ett plagg i snitt 7 gånger? Sen slänger man det, tyvärr. Vi slänger väldigt mycket kläder. Eller så skänker man bort det. Skulle man då möjligtvis kunna ta tillbaka kläderna? MQ gör det. Ta tillbaka sina kläder in i sin bransch. Kanske ett sätt att öka lönsamheten. Andrahandsmarknaden, hållbara affärsmodeller. Ingvar, vad vill du skicka med det mest viktiga? Jag håller med den undersökningen som gjordes här också, information. Jag tror att det är jätteviktigt, och inte enbart information, om jag börjar med så här internt, utan också då, som vi pratar om nu, väldigt mycket till kund. Men jag tror båda bitarna är jätteviktiga för att just skapa den här transparensen kring vad kostar det att jobba med returer, och inte bara ekonomiskt faktiskt, men det som inte, jag har sagt det i många år, att det som inte, om att prata hållbarhet, det som inte är hållbart, det kommer kosta pengar, och idag vet vi att det här kostar enormt mycket pengar. Och jag tar till mig det här som du säger, att ni måste ju lättare för oss liksom konsumenter, alltså namngivna modeller, kan vi få se en rating, alltså lättare förstå storlek och så. Ja, men vi har ju sett jättegoda erfarenheter av det, måste jag säga, att just ha produkter som är återkommande i sortimentet, och tack vare att vi har väldigt många butiker och väldigt många lojala kunder som har provat våra plagg, så vet våran kund i väldigt stor utsträckning, vill jag hävda, hur passformen är på de här produkterna, och som jag sa nu, som vi namnger då med olika namn liksom, och vi har vår DC-byxa som är vår storsäljare som återkommer. Så att det är olika sätt man kan jobba på. Och sen det sista jag vill säga också, det är egentligen det här att verkligen bygga relation med kunden, personlig relation. Och ta reda på vad var det som inte fungerade. Och den är viktig, jätteviktig. Tack så mycket för att du kom hit. Tack för att jag fick komma. Intressant. Ingvar ska stanna kvar, för att nu ska vi fortsätta prata om det som Anna-Maria nämnde. Nämligen cirkulära affärsmodeller och begagnat marknaden. Vi har bjudit in en representant ifrån Sellpy som byggt sin e-handel på cirkularitet och återanvändning. Och så bjudit in en representant från NetOnNet som har börjat testa mycket spännande cirkulära affärsmodeller. Varmt välkomna Alma-Maria Helle och Susanne Holmström. Tack så mycket. Hej. Ja. Vill vara här. Alma, hur fungerar det på Sellpy om man vill returnera en vara? Exakt. Det funkar egentligen precis som på vilken annan e-handel som helst. Så att för oss så är det väldigt viktigt att erbjuda samma smidiga e-handelsupplevelse som du skulle förvänta dig någon annanstans, till exempel på MQ Market. Så att vi erbjuder 30 dagars returrätt till alla våra kunder. Men sen så har vi ju såklart en returavgift för de här returerna. För att vi vill ju också gärna se till att våra kunder tänker lite extra innan de skickar tillbaka retur. Jag har fått en känsla att det är lite mer restriktiva återlämningsregler vad det gäller begagnat generellt. Ja, alltså på begagnat marknaden så tror jag inte att vi har den mest returnerande kunden, om man säger så. Så att jag skulle nästan vilja utmana branschen också lite grann och fråga
vad finns det för alternativ för returer? Vi på Sellpy till exempel har lanserat något som heter Sellpy Circle som är en C2C-tjänst som då egentligen tar bort Sellpy som mellanhand. Så om du som Sellpy-kund har köpt någonting från Sellpy och känner att det här är inte någonting som jag längre vill ha, så kan du faktiskt skicka den till en annan Sellpy-kund som då köper den här varan av dig utan att skicka den här varan till Sellpy först. Så att när en kund då köper varan så får du en QR-kod av oss, ett samarbete som vi har med Postnord. Och sen så kan du skicka varan direkt till den köpande kunden så att det blir en väldigt smidig upplevelse för både den säljande och den köpande kunden. Galant. Mm. Susanne, elektronikbranschen har ju inte lika hög returgrad. Vad är då utmaningen för er? Ja, men verkligen. Ja, vi har returgrader på under 5% och det är ju långt ifrån modebranschen. Men desto mer så jobbar vi med när väl returerna kommer tillbaka till oss. Så det är klart att har man tagit upp en produkt och provat den så blir det lite annorlunda än med kläder. Att man som kund eller vi som återförsäljare ska kunna sälja den igen. Så det jobbar vi väldigt mycket med att säkerställa att det kommer i ett skick som gör att man kan ta ut den och sälja den igen. För det är klart att kunderna vill ha en förpackning som är hel och liknande. Så det är ju vår utmaning att förpackningarna behöver ju brytas. Produkten ska inte vara defekta. Nej, exakt. Nej. Men hur ska branschen komma till bukt med det här då? Nej, men jag tror det handlar också om information. Nu tror man inte hem med lite olika telefoner för att prova om de passar i färg och så här. Utan det är ju, vi försöker jobba med att ge mycket information innan så man kan göra medvetna val. Så man vet att man har gjort rätt val. Jobba med ratingar, höra vad andra kunder tycker. Men också sen om den ska tillbaka ha enkla effektiva flöden. Vi har ju lagershoppar, fysiska enheter, och vi märker att även om man köper i sin e-handel så kommer många produkter tillbaka den vägen. Så där tror jag att informera och göra det enkelt och göra hållbara val för kunden också när man väl vill returnera är viktigt. Jag tänker på, det kanske inte någon, alla som vet vad Sellpy är, ska du berätta det? Ja, men jag drar en liten hisspitch då. Sellpy är Nordens största e-handel för second hand. Så vår ambition är som sagt att verkligen göra det så lätt som möjligt att både sälja och köpa second hand produkter. Så vi säljer både varor, kläder och andra typer av produkter. Så att vi gör det så enkelt som möjligt för kunden att bli av med det som de inte längre behöver, och så försöker vi göra så lätt som möjligt att handla second hand varor. Så att det som en Sellpy-säljare då gör är att de beställer en Sellpy-påse. De packar de varorna som de inte längre behöver i den här påsen och så sköter vi resten. Så att vi gör allt från prissättning till produktbeskrivningar till att vi fotograferar varorna och kvalitetssäkrar dem. Och sen så ger vi en ny chans till de här varorna att komma till användning igen. Och vad är potentialen framåt, begagnat marknaden? Vi tror att potentialen är helt enorm egentligen. Begagnat är ju det segmentet inom modeindustrin som växer som snabbast just nu, vilket är väldigt kul att se. Och för oss på Sellpy så är det såklart väldigt viktigt att liksom förstå branschens utveckling. Så till exempel i våras så gjorde vi en undersökning som vi sen, vars resultat som vi sen samlade in i något som heter Circular Fashion Report. Och där kunde vi se att det är en väldigt spännande tid inom branschen. Till exempel 64% av de som vi frågade, och det var då 1000 svenskar som vi frågade, svarade att de tycker att hållbarhet är viktigt när de handlar kläder, miljö är viktigt när de handlar kläder, men samtidigt så handlar de faktiskt nya kläder varje månad. Det var upp till 40% som sa så faktiskt. Så det finns fortfarande en väldigt tydlig say-do-gap. Folk vill gärna handla hållbart, men de kanske inte riktigt vet hur de gör. Så att här gäller det att verkligen utveckla servicen och facilitera den ändringen. Och Ingvar, hur har mottaget varit bland era kunder? Alltså berätta om er andrahands marknad. Ja, nej men gärna. Vi började ju för ett antal år sedan jobba tillsammans med det fallet här Myrorna också och lärde oss väldigt mycket tillsammans på hur vi skulle både exponera och vilken typ av produkter vi skulle välja för att sälja i våra butiker. Och jag tycker den här agendan idag handlar mycket om kultur och vi pratar ledarskap och innovation och sådär, och just att skapa den här, och ska säga, kulturen som bygger på att kunna testa och lyssna av marknaden. För den rör sig fort, den marknaden som vi talar om just nu med second hand. Från det så har vi sedan nu börjat med vår egen second hand som är då de varumärkena vi säljer. Vi har ju Stockholm som är ett varumärke, Bleck, och vi har Bondelid och Dobber. Och det är våra egna varumärken som bara finns på MQ. Och de här varumärkena kan vi nu erbjuda kunden att få möjlighet att återförsälja hos oss igen ett senare tillfälle. Om man av någon anledning då vill så att säga lämna tillbaka och man kanske tröttnar på något plagg och så vidare. Så tar vi emot dem igen. Kort kan jag säga att vi började med ett fåtal butiker, 3-4 stycken i Sverige var det. Och vi hade problem att få in plaggen till att börja med. Däremot var efterfrågan inget problem. Så att vi tog hjälp av medarbetare runt om.
Och våra medarbetare fick, och kollegor fick då lämna in sina plagg för att, du vet, bara komma över den här lilla tröskeln i början. Idag har vi 12 butiker och om en litet tag här, om några veckor, så ska vi ha 24 butiker. Så att, Häftigt. Susanne, vad gör NetOnNet för att ge era produkter ett längre liv? Ja, men jag tror elektronikprodukter är ju verkligen produkter som behöver ha ett längre liv. Och så vi jobbar ju mycket med våra leverantörer i det. Vi är ju också en bransch med otroligt tunna marginaler, så vi tittar också, kan vi sälja en produkt 3 gånger så kan ju det faktiskt göra att vi också kan stärka vår marginal. Så både ha ett längre liv, så försäljningen av en produkt är nästan starten på en relation med både kunden och användandet av produkterna. Där vi kan se att vi är väldigt relevanta både när produkterna ska lagas, när den ska tillbaka och komma ut till en ny kund igen och kanske när den ska återvinnas. Så hela det flödet är väldigt viktigt för oss. Vi jobbar ju med begagnat idag, framförallt med telefoner och datorer och annan typ av hemelektronik. Vi ser att det är ett jättestort intresse. Likt där, utmaningen är nästan att få in produkter som vi då refurbishar och gör om så de kan komma ut på marknaden igen. Men framförallt telefoner finns en jättestor efterfrågan på. Men vad ställer det här för krav på era leverantörer? Ja, det är ju att göra produkter som håller länge. Det är ju lite i sakens natur, så att man verkligen kan jobba med produkten över tid. Och även betydelsen av att kunna laga produkterna. Idag vet man själv när tvättmaskinen går sönder att ibland är det nästan lika dyrt och billigt att köpa en ny. Så jag tror att jobba med reservdelar och också göra det möjligt att laga så att man kan använda produkter är jätteviktigt för branschen. Men jag tänker, hur skalar man upp och växer en cirkulär marknad? Alltså, hur vidareutvecklar man det här? Ska du börja? Ja, det är inte helt enkelt. Det gäller att sälja unika produkter och med allt vad det innebär egentligen. Så att för oss på Sellpy, vi har ju alltid sett oss egentligen nästan som ett techbolag, så att det handlar om att verkligen ta tillvara på de digitala lösningarna som finns och också vara med och utveckla nya digitala lösningar för att verkligen facilitera den framtida tillväxten. Sen så handlar det också såklart om att hantera väldigt stora volymer av fysiska produkter, så att de måste ju också få plats någonstans. Så att vi till exempel har precis öppnat ett nytt varulager här i Stockholm just för att facilitera den framtida tillväxten och kunna fortsätta att snabbt hantera de här enorma mängder av produkter som skickas in varje vecka. Hur kommer ni att utveckla det här? En del handlar väldigt mycket om just det, med tanke på att det är unika skus som vi säger i branschen. Det är alltså unika plagg vi pratar om. Och nu råkar jag veta att ni har 3 miljoner plagg på Sellpy till exempel. Men det gör också att andrahandsmarknaden kräver en speciell hantering för att också åskådliggöra för kunden var plaggen finns. Och den hanteringen, den manuella hanteringen, måste vi jobba med för att gradvis minska, skulle jag vilja säga, för att få ekonomi i detta också. Så där är ju utvecklingar på olika sätt inom tech-sidan då viktig. Vi kommer nu märka alla våra plagg med RFID, det har vi börjat med redan, så sådana radio frequency identification. Som i sin tur kortfattat kan jag säga kommer innebära att vi kan följa det plagget i våra butiker när det väl kommer in. Inte utanför butik självklart, men i butik då. Och där kan vi på hemsidan också visa kunden vart finns mitt favoritplagg som jag har sökt då. Mm. Tack så mycket för att ni kom hit. Och du ska ju kvar, för du ska prata om ledarskap sen. Precis. Spännande. Tack. Tack så mycket. Ja, tack. Hur kan företag då öka både lönsamhet och hållbarhet? Hur kan digitala plattformar hjälpa till att effektivisera returer och säkerställa det här hållbarhetsavtrycken genom hela processen? Det ska jag ta reda på nu. Välkommen. Tack. Det är svårt att gå upp för de här olika trappstegen och titta in i kameran utan att ramla. Ja, jag gjorde det bra. Ja. Tack. Ja. Jag kan pusta ut nu. Ja. Att jag är klart den promenaden. Ja. Peter Hittala och Johan Lindström. Ni ska få presentera själva. Och jag tänker att jag börjar med han som är sjuk. Låter bra. Hur mår du? Jo, tack, bra. Jag har tagit lite hjälpmedel och lite Ipren och sånt. Så att, vi ska nog kunna köra det här bra idag. Ja, men det låter jättebra. Och tack för att du ändå vill vara med oss. Ska du börja presentera? Vem är du? Ja, Peter Hittala heter jag. Grundare av Easycom. Och vi fokuserar mycket på returprocesserna. Och fokuserar därmed också på lönsamhet och sustainability. Som hänger väl ihop i post-purchase-processen. Tack. Ja, vem är du då? Ja, och jag heter Johan och jobbar på World Favor och jag är strategisk ledare för vårt retail-segment och på vår kommersiella del där. Ska du berätta då om World Favor, hur fungerar den plattformen?
Ja, precis. Och World Favor kan man säga, det är en plattform för att hjälpa företag att bli mer effektiva i sitt hållbarhetsarbete. Så vi effektiviserar och automatiserar insamlingen av data för både för företag och deras leverantörer egentligen då. Och säkra upp att man får in den data man behöver, skapar den transparens man behöver på ett så effektivt sätt som möjligt och kunna fokusera mer på de värdeskapande delarna. Jag förstår, ja. So far. Vilken typ av hållbarhetsarbete mäter ni? Alltså vad hjälper ni era kunder med? Ja, precis. Och det pratades ju tidigare här. Nas nämnde ju de här lagstiftningarna så som har kommit. Man pratar om det här med CSRD och så. Och CSRD det är ju någonstans så sätter man en gemensam spelplan för hur man ska rapportera in informationen. Då. Så det är den typen av data som vi hjälper till att samla in det som behövs till det. Men också annan typ av data kan man säga. Det är även innan CSRD. Vi har ju idag över 35 000 rapporterande kunder in i plattformen. Och det är ju sånt som andra typer av hållbarhetsmål som man har satt både kopplat till då när det gäller klimat och sociala aspekter till exempel. Peter, ICOMs plattform då, ska vi se om jag förstått det här då rätt. Den automatiserar returprocessen, men berätta hur. Ja, det viktiga är ju både utifrån kostnad och miljöpåverkande åtgärder, det är att ta beslut så tidigt som möjligt i processen. Så plattformen fångar tidigt vad kunden ska returnera och tittar även på produkten, var i säsong och pris och skick den befinner sig. Just för att kunna styra produkten mot rätt destination. Det kan vara att den går tillbaka till lagret, till fullprisförsäljning, till butik eller till en outlet direkt istället om det nu har andra parametrar som inte gör det möjligt att sälja till fullpris. Och den andra viktiga delen är att hjälpa kunderna till det de verkligen vill ha. Att generera bytet mitt i returprocessen så kunde få den produkten och storleken, färgen som de vill ha. Och möjliggöra bytet kanske till någon annan produkt istället då. Så mycket fokus på kundresan, lönsamheten men också då sustainability. Alltså det är de processer som man kan effektivisera? Egentligen hela vägen från kund till att varan är tillbaka på hyllan i butik eller på lager eller på outlet. Så. Mm. Och nu tänker jag att vi ska bli väldigt, väldigt konkreta här så att ni båda två ska få dela med er av ett kundcase. Ska du börja, Peter? Yes, då har vi ett ganska bra case. Eller vi har ju flera bra case. Men Stadium till exempel, som har tagit tag i hela den här processen. Då gör systemet så att den med hjälp av en affärsregelsmotor styr och tar beslut för varje unik produkt och kund i starten av returprocessen. Och styr vilka produkter är värda att hantera, till exempel tvätta, reparera och få in igen på lagerhyllan och sälja till fullpris. Och de produkter som inte är i det skicket, ja men de försöker man då ta till en outlet så fort som möjligt för att återskapa värdet. Och de produkter som inte går till en outlet går till Human Bridge Charity, vilket gör att så lite som möjligt går till återvinning eller destruktion och så vidare. Och det har en stor påverkan då, både på miljöbiten, lönsamheten, men också ledtiden och kundupplevelsen där kunden får återbetalning snabbare och sina ärenden hanterade mycket snabbare med automatiserade processer. Vad är resultatet, det konkreta resultatet? Ja, konkret egentligen genomgående för våra kunder det är att vi halverar returhanteringskostnaderna, vilket har stor påverkan på sista raden. Vi minskar returer med mellan 4-6%, lite varierande, som har direkt påverkan givetvis på lönsamhet. Men också då miljöpåverkan, mindre transporter, mindre hantering och så vidare. Och kundnöjdheten just som vi var inne på, att kundnöjdheten ökar givetvis ju snabbare man får ny vara, man får svar på sin reklamation eller återbetalning. Så fina effekter på alla tre parametrar. Johan, ska du också dela med? Det är ett kundcase. Ja, precis. Och vi har ju många härliga kunder inom retail på World Favor. En av dem är Stenströms, som ni känner till säkert. Och där tittade man just på det här. Man såg att med de här nya lagkraven som kom och även kopplat till det generellt hållbarhetsarbete som man gör så himla bra på Stenström, så såg man att här ser vi en utmaning. Och det man såg var att om man skulle både hålla sig up to date med alla de här, det som faktiskt är lite grann av ett rörligt mål, för alla de här grejerna är inte helt satta utan det är någonting som håller på att sättas kan man säga. Om man både skulle göra det och utveckla sin egen affär, då skulle det bli ganska dyrt. Man skulle antagligen behöva kanske anställa med folk eller ta in konsulter. Så då tittar man efter hur kan vi lösa det här?
Och då, det som vi hjälper Stenström med är just det, att se. Så vi kan med vårat, dels har vi vårt hållbarhetsteam som konstant uppdaterar World Favor med uppdatera baserat på de här lagar och förordningarna som dyker upp. Och sen så att man då faktiskt också kunde ta hand om dem och leda dem i den här resan framåt då. Så det var det därför som, det var det som Stenström letar efter och som vi hjälper dem med då. Vi har ju nämnt då det här nya EU-direktivet CSRD. Liksom, vad kommer det ställa för krav på e-handlarna? Ja, men precis. Och det pratas ju mycket om det här. Många är lite oroliga för det och tycker det verkar konstigt och läskigt. Och det, jag kan förstå det, för det är ganska, har varit ganska suddigt så. Men det man kan säga är att, som jag nämnde, då, det sätter ju en gemensam spelplan kan man säga. Vilket vi pratade om det tidigare, jag och Peter, att det här är ju också någonting som är bra. För att någonstans så blir det här, det blir samma spelplan, det blir samma regler kan man säga för alla. Och det som man tittar på, det man ska mäta, det finns många fina förkortningar. Man pratar om ESG-data då, Environmental, Social och Governance. Så man behöver både ha koll på sina miljödata då och sina sociala aspekter. Och det är där som det blir lite knepigt, för att man måste både mäta internt, vilket kan vara utmanande i sig. Men den stora utmaningen är att du måste faktiskt ha koll på din värdekedja också. Du måste ha koll på dina leverantörer. Du som är så otroligt insatt i detta, är det för dig det här enkelt? Eller ser du utmaningar i det? Jag ser absolut utmaningar i det. Och jag är ju långt ifrån en expert i det här heller. Utan det har vi ju våra experter internt som kan det här. Du har nära till experter, det är så jag menar. Jag har nära till experterna, absolut. Mm. Men det har ju inte de andra bolagen där ute. Men det är bara att acceptera läget? Ja, det är det. Och jag tror, precis som jag Peter pratade om tidigare, så här, amen, se något positivt i det här. Se att det finns faktiskt. Nu blir det en gemensam samling kring det här och det kommer bli någonting bra utav det. Johan, kort då. Hur ser du på framtiden för e-handel och detaljhandel, särskilt vad det gäller returer och hållbarhet? Du menade Peter. Jag menar Peter, förlåt. Ingen fara. Ja. Ja, men Johan, precis som Johan är inne på, och lite även som Anna-Maria och Ingvar var inne på tidigare, att det handlar mycket om att utbilda konsumenten. Man får inte liksom lägga för mycket skuld på konsumenten, för de är tillåtna att göra massa saker. Så det har ju vi, både retailers och företagen och även leverantörerna, en stor roll att spela. Att hjälpa till att utbilda konsumenterna. Också jobba med insikterna. Varför sker detta? Och vi jobbar redan idag och räknar ut lönsamhet ner på kund- och produktnivå. I där hittar du mycket saker som du kan förbättra och minska returer och minska överlager och även minska det som hamnar på tippen då. Och till det så håller vi på med det som Johan och de också gör, att vi kommer också mäta CO2, alltså utsläpp ner på konsument och produkt. Men det är viktigt att få ihop både köpresan och returresan. Står man rustad med det och har en digitaliserad returresa, men då är man också rustad för att möta de framtida lagkraven och även styra flödena till de här olika nya aktörerna som dyker upp med second hand, upcycling och massa andra bra saker som plaggen kan få mer liv kring dem. Tack så mycket Peter, och krya på dig, och tack Johan. Tack så mycket. Nu är det paus, och efter pausen så ska vi prata om hur viktigt ledarskapet är för en framgångsrik affär. Vi ses om 10 minuter. Och nu då ska det handla om morgondagens ledarskap. Vi ska börja med att få reda på hur innovationer kommer till egentligen. Jag vet att det är med hjälp av Henriks, Hegel och helikoptrar. Varsågoda, Mats Fischerström och Axel Lindgren. Hej, vi är Mats och Axel. Det är jag som är Mats. Och det är jag som är Axel. Och vi är här idag för att prata om innovation. Men grejen med innovation, det är inte alltid jätteenkelt. Till exempel, det är inte varje dag som du kan komma på någonting sånt här. Här har vi transistorn. Den kom 1947 och när den kom så var det jättestort. Vad är då en transistor? Jo, men vi har en elektrisk krets. Ingen ström kommer igenom. Och så lägger på en liten spänning på den. Och då plötsligt så flödar strömmen igenom. Mm. Helt magiskt. Och utan transistorn hade vi inte haft saker som persondatorn. Och vi hade inte haft saker som transistorförstärken. Här var en riktig klassiker. Roland JC40 Jazzchorus. Absolut. Men saken med innovation är att allting inte kan vara helt originellt. Jag menar, det är inte alla band som lyckas göra den mest inflytelserika och innovativa skivan genom alla tider. Jag pratar såklart om
OK Computer med Radiohead. Den släpptes 1997, förändrade världen och anses av många kritiker och fans vara den absolut bästa skivan genom alla tider. Ja, det här är ju en favoritdiskussion som vi har du och Axel. Och jag kanske fortfarande inte har förstått storheten med den här skivan, men jag kanske växer upp en dag och inser det också. Men jag hoppas vi. Ja. Men grejen då att även, måste jag säga att OK Computer lyckades låta nytt och fräscht, men allting sånt är ju ändå baserat på något annat. Mm. Och vi tar det som Radiohead. Jag är ganska säker på att Thom Yorke Radiohead hade lyssnat jättemycket på den här skivan. Här har vi Dark Side of the Moon, Pink Floyd, 1973. En riktig klassiker. Ett av de mest sålda albumen genom alla tider. Och grejen är att även ett riktigt innovativt album som det här, det är också baserat på något annat. Och vad var det Pink Floyds fall? Jo, men det var ju blues, det var psykedelier från 60-talet. De tog någonting från sina rötter och gjorde någonting helt nytt. Mm. Och så här sker mycket av utveckling, inte bara i musik utan även inom teknik och samhället i stort. Vem är nu det här, tänker ni säkert? Jo, det är nämligen 1800-talsfilosofen Hegel. Och han är då framförallt mest känd för sin utvecklingsteori. Och denna teori bygger på att en tes möts av en antites och en ny idé bildas. Man kan säga att ingenting uppstår ur det blå. Att innovation är oftast en idé som utvecklas i en ny kontext. Ja, men så är det. Men nog om Hegel. Det finns mycket viktigare tänkare än Hegel. Jag tänker på de här killarna, Kiss. Och när Kiss kom fram på musikscenen 1974, då var det verkligen nytt och innovativt. Kanske inte jättemycket musikaliskt, men som ett helhetskoncept. Och ingen hade ju sett någonting liknande. Det var som om de var från en helt annan planet. Men om vi tittar närmare så var det också baserat på någonting. Mm. Vi kan kolla på sminket till exempel. Det bygger på en gammal japansk teaterstil som kallas för kabuki. Och det var också en av anledningarna till att Kiss blev superstora, jättepopulära i Japan. Men om vi kollar också på deras första skiva här, som heter Kiss från 1974, så ser vi också lite andra influenser. Vi har ju medlemmarnas fyra ansikten mot en svart bakgrund. Det här var inte helt nytt. Det hade gjorts förut. Mm. Kolla här. Beatles. With the Beatles från 63, deras andra skiva. Samma sak. Och grejen var att Kiss var enormt influerade av Beatles. Hela konceptet bygger mycket på Beatles. Och Gene Simmons, han sa en gång, han ville att Kiss skulle vara som Beatles på steroider. Och grejen med Beatles, de hade också fyra stycken karaktärer. Vi hade ju John, den smarta. Vi hade Paul, den söta. Vi hade George, den tysta. Och Ringo, den roliga. Och Kiss gjorde samma sak. Fyra karaktärer. Paul, the Star Child, Gene, the Demon, Ace, the Spaceman och Pete, the Catman. Mm. Och vad är det egentligen då som är så innovativt med Kiss? Ja, men de tog saker som hade fungerat tidigare och satte dem helt enkelt i en ny kontext. Och det är en typ av innovation. Men det finns också innovation som sker av slumpen. Många, eller kanske inte många, men många män kanske känner till den här medicinen. Jo, det är alltså medicin för hårbortfall eller håravfall. Men från början var det egentligen tänkt för att behandla magsår. Men då inser man att en av biverkningarna av den här medicinen var sänkt blodtryck. Och då gjorde man om medicinen till en blodtrycksmedicin. Och den medicinen visade ha en biverkning att håret började växa istället. Och det betyder att ibland händer också innovation av slumpen och man behöver ha tur. Men tillbaka till dig, Mats. Ja, men tack. Jag känner att vi kanske inte var riktigt klara med Kiss. Nej, jag tror inte det. Du kanske kände det, men jag var inte klar. Mm. Och grejen med Kiss är att de är inte bara superinnovativa. De lyckades också hela tiden anpassa sin produkt efter marknadens förändrade behov. Många produkter är ju så att de känns ju lika fräscha idag som när de uppfanns. Och transistorn kom 47, den är lika aktuell idag. Men när Kiss kom fram till 1979, då hade det som ursprungliga konceptet med rök och eldbomber börjat kännas lite daterat. Och dessutom hade publiken rört sig bort från 70-tals glamrock till någonting annat, nämligen disco. Just det. Vad gör Kiss då? Jo, de anpassar sig. 1979 så släpper man det extremt disco-influerade albumet Dynasty med världshitten I Was Made For Loving You. En klassiker. Mm. Och tittar vi på det här så ser vi, varför fungerar det här? Det fungerar jättebra. Jo, för att de ursprungliga karaktärerna, de är tydliga fortfarande, men de har fått sina snygga discofärger också. Jättebra. Okej, men vad händer sen? Disco blir också gammalt. 80-talet, vad handlar hårdrock om då? Jättemycket hårspray, jättemycket spandex. Kallas för puderrock också på svenska ibland. Vad gör Kiss då? Man anpassar sig igen. Man tar av sminket och blir ett så kallat hårspraysband. Och nu känner man det kanske inte fungerar så himla bra längre. I alla fall inte estetiskt. De är inte jättesnygga. Jag skulle ändå argumentera för att Paul ser alltid bra ut, men de andra, nej, kanske inte riktigt.
Men man ska komma ihåg att Kiss skivor från den här perioden, vi pratar Lick It Up, vi pratar Animal Eyes, vi pratar Asylum, de sålde jättebra. Så någonting rätt gjorde de ändå. Okej, men vad händer då? 90-talet kommer, grunge kommer, så Kiss måste anpassa sig ytterligare en gång. Men till vad då? Mm. Ja, kolla här. Inte helt tydligt, det här är ju inte riktigt grunge-look. Det är någon form av läderbiker-look och det fungerar inte riktigt. Varför då? Nej, men de ursprungliga karaktärerna är ju lite luddiga. Man ser inte riktigt vad det handlar om längre då. Och så vad gör Kiss till slut? 96, man biter det sura äpplet. Man återförenas med originalmedlemmarna Ace och Peter och man sätter på sminket igen. Tack Mats. Nu tror jag alla har fått en rejäl lektion om Kiss och historien där. Men är det så att man har frågor om Kiss och veta mer och kontakta med Mats direkt så kan han berätta allting om det. Men vad var det Mats försökte säga egentligen med detta? Jo, men det kanske är att innovation är en sak, men det är också viktigt att anpassa sin produkt och förstå sin samtid och sin marknad. För det är ju ibland så att ibland är inte marknaden redo för nya produkter. 2007 lanserade Apple den första versionen av iPhone och resten är ju som man brukar säga historia. Men faktum är att redan 2004 så lanseras den här liksom, kan man säga, innovationen med svepgester och pekskärm på produkten Neonode. Och Neonode var faktiskt en svensk uppfinning, helt revolutionerande, men ändå blev det en total flopp. Men om vi ska sammanfatta lite vad jag pratat om. Jag har pratat om tre olika typer av innovation. Den första, när man kom på en helt ny grej. Vi pratade om transistorn. Vi skulle också kunna nämna helikoptern. Mm. Den uppfanns ju i slutet på 1400-talet av Da Vinci. Helt nytt tänk. Alla känner säkert till det. Men sen tog det faktiskt 500 år innan det gick att genomföra i praktiken. Och vad säger vi med det där? Jo, att innovation tar ibland tid, liksom, nya idéer. Ibland tar det 3 år som det gjorde för Neonode att bli den första iPhonen och ibland tar det 500 år som för helikoptern. Exakt. Mm. En annan typ av innovation vi pratade om, det var den innovationen som bygger på något gammalt, som reagerar på något gammalt. Vi pratade om Radiohead som bygger på Pink Floyd i viss mån. Vi pratade om Kiss som bygger på Beatles. Och vi skulle också kunna prata om Jimi Hendrix. Mm. Här har vi honom. Monterey-festivalen. Och när han kom fram slutet 60-talet, det var också ett helt revolutionerande gitarrspel. Ingen hade hört någonting liknande. Men det var också djupt baserat i till exempel den elektriska blues som Mary Water spelade på 50-talet. Vi har också pratat att innovation ibland sker av en slump. Vi pratade om blodtrycksmedicinen som fick hår att börja växa. En annan grej är de här post-it-lapparna som alla definitivt känner till. Men vad är historien bakom post-it-lapparna? Jo, det var en tekniker på 3M som fick i uppdrag att göra ett superstarkt klister. Ja, men han misslyckades fullständigt. Men istället så funkade det så att han kunde klistra på det igen, igen och igen och igen. En ny innovation. Och då tänker ni såklart, vad är då gemensamt med de här tre typerna av innovation som vi har pratat om? Och hur kan ni som företag skapa det här innovationsklimatet som alla pratar om, som alla vill ha? Ja, men en sak är säker. Ingenting sker av sig själv. Inte ens slumpmässigt. Nej, för det är så att man måste kanske ibland låta saker ta tid. Man måste kanske gå runt och tänka. Lite som professor Balthasar. Han går runt och runt och runt. Och sen kommer han på någonting. Och då sker innovationen. Ungefär så. Tills nästa gång vi ses. Vi är Mats och Axel. Tack Mats och Axel. Nu har jag bjudit in 3 ledare. Olika erfarenheter, många år. Men de ska berätta om sin syn på sitt eget chefskap. Och skicka in frågor nu som ni kan ställa till de här 3 personerna. Och då tänker ni, vad är för vits och ställa in frågor om du eller Nor inte ställer dem. Men nu funkar tekniken så jag kommer ställa frågorna som ni skickar in om ledarskap. Så gör gärna det. Varmt välkomna Madeleine Törnblom, Vanessa Lindblad och välkommen tillbaka Susanne Holmström. Jag tänker att ni ska få presentera själv. Ska vi börja med dig Vanessa? Ja, Vanessa Lindblad jobbar med flera olika projekt. Jag är manager, jag är en av medgrundarna av Kai Cosmetics, mitt egna bolag, mitt egna klädmärke Abora. Ja, du är super mamma. Ja, du är superentreprenör. Ja. Ja, och också kvinnan bakom Bianca, ja. Kanske Pernilla födde henne, uppfostrade henne, men hennes varumärke. Ja, jag har jobbat med Bianca sedan 2016 och vi har tillsammans gjort den här resan i, vad är det nu, 8-9 år.
och byggt upp hennes varumärke. Och sen så har vi även startat bolag tillsammans, investerat ihop och har superkul. Och det går bra. Det går bra. Ja, vi ska återkomma till just hur man lyfter en annan människa som du har lyft, Bianca. Men du började som säljare på Åhléns skönhetsavdelning, 17 år gammal. Kunde du föreställa dig då att en dag skulle då driva ett eget miljardvärderat skönhetsmärke? Nej, absolut inte. Det fanns inte liksom i ambitionen? Nej, men när man är så ung så ja, jag drömde väldigt stort. Men det var helt... när jag går, som jag pratade nu tidigare också, när man går på Åhléns och NK och det jag jobbade förut. Det känns så overkligt att man idag har ett varumärke som hela Sverige känner till. Så nej, det var nog alldeles för stora drömmar på den tiden. Men det är helt otroligt. Häftigt. Då får du presentera dig själv. Jag är Madeleine Törnblom, vd och grundare på Maya Dolores. Och Maya Dolores är då ett ridsportsvarumärke som gör ridkläder främst i ryttare. Och det började med att du sålde en häst för 120 000. Mm, och hade du en plan? Jag ska sälja hästen för jag ska investera lite andra. Nej, grundplanen kanske inte var så. Men jag har alltid haft ambitionen att göra någonting eget. Jag har känt att jag vill göra min egen grej och alltid försökt söka vad skulle det vara. Och eftersom att jag har egentligen praktiserat ridsport sedan jag var 3 så var det ganska naturligt att jag ville göra någonting där och såg det här hålet i marknaden som man brukar säga. Att ridkläder borde kunna vara någonting annat än vad det var. Så när jag sålde hästen var det den ultimata starten egentligen att kunna ta de pengarna och satsa på min idé. Och varför går de här ridkläderna så bra? Vad är det grejen med dem? Hålet som du har fyllt? Grejen är att vi har tagit det man traditionellt sett använder i gymbranschen. De typen av material och kläder. Optimerat dem för ridsporten och satt in dem där. Så det är egentligen inte svårare än så. Men ridkläder traditionellt har inte sett ut så. Och det är kanske svårt att förstå idag. Men om vi backar 5 år tillbaka så var det så. Och efter 4 år så omsätter det då 100 miljoner. Ja. Alltså jädrar i melodi. Jag var tvungen att svära nu. Och så blev du nyligen utsett till årets kvinnliga stjärnskott. Jag vet att du konsekvent avböjt förfrågningar från investerare. Varför? Varför investerarna frågar mig? Ja, varför du avböjt? Varför jag avböjer? Ja. Jo, men jag avböjer för att jag ser potentialen i det här. Jag vet hur stor hästvärlden är. Jag kan communityt. Jag är tvärsäker på att vi är bara början på någonting som kommer bli så mycket större. Så att jag vet inte om det lugnet gör att jag känner och det facit som finns nu på de 5 år tillbaka att det gör att jag känner tillsammans med min delägare, som då är min pappa också, att vi kan göra det här på egen hand. Och så länge vi men chef över vem? Av dig och din pappa? Det är jag som är vd som det är nu. Han är... Bara den respekten för dig. Ja, men han är otrolig. Så att vi har ett jättebra samarbete där. Och jag har flera i min familj som är med och har varit med sedan starten. Så det är skithäftigt att ha fått gjort det tillsammans med dem. Och så har vi Susanne som har varit då chef betydligt längre tid. Hur länge, när började du bli basövandra? Ja, men det kanske är 15 år sedan då som jag klev in som ledare. Eller mer är det nog på. Det var ungefär när ni föddes kanske som jag började med ledarskapsbana. Ja. Verkligen, men jag tänkte på det också. Jag började ju att sälja jeans från början liksom, någonstans. Nu jobbar jag inte med kläder eller jeans, men det finns någonting i det här att jobba kommersiellt och jobba med kund. Så kommer det någonstans från golvet från en person och faktiskt uppfylla ett kundbehov som är otroligt häftigt. Och du ska sluta nu som vd vid årsskiftet. Vad ska du hitta på? Ja, precis. Det får vi se. Nu kliver jag av. Jag har varit 5 år som vd på NetOnNet. Det är en fantastiskt spännande resa. Men nu kliver jag av och så är det dags för en ny era framåt då. Mm. Men retail är ju fantastiskt roligt. Vanessa då, jag vet att du bodde några år i New York. Du flyttade hem och så byggde du upp en automatiserad app där influencers då fick erbjuden om samarbeten. Och på den vägen kom du i kontakt med Bianca. Men du var ju också hennes chef då kan man säga. Du byggde upp henne. Hur gör man? Hur får man en människa växa så mycket som du har fått henne att växa? Utan att förta hennes fantastiska egenskaper såklart. Alltså jag skulle inte säga att jag har varit hennes chef eller att hon har varit min chef. Vi har bara varit business partners sedan dag 1 och där vi har sett varandras styrkor. Och hon är mycket starkare på vissa grejer och jag är stark på andra grejer. Och tillsammans har vi har aldrig sett det som en tävling eller hierarki mellan varandra. Och att hon kände att någon så tidigt i hennes karriär trodde så mycket på henne. Och det gav den här självkänslan och självförtroendet och tryggheten som jag är 10 år äldre än henne. Jag har mer erfarenheter och den erfarenheten
tog hon som en väldigt tryck till sig. Så jag tror att genom att hon har haft sin barnslighet och sin lekfullhet och jag min business-sida har det bara blivit så himla bra mellan oss. Ja, det är en superkombo. Ja, det är en superkombo också. Att jag litar fullt ut på henne och hon litar fullt ut på mig. Och den tryggheten är väldigt, väldigt viktig. Att man kan lita på att vi måste hela tiden tänka långsiktigt. Vi har aldrig gjort kortsiktiga planer, jag och hon. Vi har alltid tänkt, vad gör vi om 5 år? Hur ska vi drömma stort? Hur ska vi nå nästa nivå? Och vi gör det inte för att vi känner en jobbig press, utan för att det är en utmaning som vi går igång på. Det är... Och jag ser, kära tittare, att ni skickar in frågor och jag kommer strax komma till dem. Men Susanne, du började som vd på Net&Net utan erfarenhet från elektronikbranschen. Gör man så? Gör man extra modigt? Men då tror jag att just ledarskapet är så otroligt viktigt. Och det är kanske det man tar till, lite som det du säger. Att man kan komma in och faktiskt leda en organisation i den riktningen som man behöver. Och ser man till Net&Net, bara när jag klev in genom dörrarna där första dagen, så inser man att här kan man hemelektronik. Man brinner för produkterna, det finns en passion kring det. Och då tror jag att man som ledare, då ska man liksom någonstans jobba med att kanalisera den energin och just jobba efter långsiktiga mål. Och då tror jag det kan vara faktiskt värdefullt att inte vara experten på produkterna just. Det du säger är att ledarskap är viktigare än branschkännedom. Håller du med om det? Jag driver ju mitt MyAdLawyers utifrån att jag egentligen kan branschen så himla bra. Och när vi pratade lite här innan så sa du att en entreprenör som jag kanske driver upp ett bolag till en viss nivå och sen så kommer någon som Susanne och tar över det. Sen när det blir i mitt fall, det får vi ju se helt enkelt. Men jag driver ju MyAdLawyers främst för att jag har så bra koll på branschen och på e-sportvärlden. Och det är hela grejen med MyAdLawyers, att alla som jobbar där har stenkoll på vad som är våran kund. Och det finns en otrolig kraft i det. För jag tänker, ni båda lever ju ert varumärke. Hur får man medarbetarna att leva ert varumärke? Åh gud, rekrytering är det absolut svåraste i hela den här processen. Men det är verkligen, man vill hitta entreprenörer som man vill hela tiden göra så att de här personerna som kommer in i bolaget känner den här motivationen att vilja växa med bolaget. Att det är det som är så himla fantastiskt med nystartat och man är en liten startup. Då kan man få de här rollerna och motivationen så att det kan finnas optionsavtal. Det ska alltid finnas något som gör att det är lite mer än bara att man känner sig som en anställd. Man är del av att bygga någonting tillsammans och det finns oändliga möjligheter. Det är så vi jobbar hela tiden i våra bolag. Det finns oändliga möjligheter. För det har du gjort för mig. Folk har trott på mig under min resa. Och jag vill föra det vidare till mina anställda. Att dröm stort. Bevisa dig och dröm stort, för allting är möjligt. För där finns ju tydligt why. Ja. Och det vet jag att du pratar om med dina medarbetare. Berätta. Och jag tror i en startup och det entreprenöriella, det stämmer lika väl om man är ett stort bolag. Vi är 900 anställda, men man måste ha det där. Man måste känna varje måndag att jag går upp och gör skillnad. Mm. Och jag förstår varför jag förstår också hur min vardag faktiskt spelar roll i det stora hela. Och då tror jag why att det är jätteviktigt. Varför finns vi? Vad är det för utmaning vi löser åt kunderna? Varför gör vi det här tillsammans? Alltså, vad är vår kultur och värderingar som tar oss framåt? Det är otroligt viktigt i en startup, men jag tror bolagen som blir större och lyckas ännu hålla viktigare. Fast vid det, så blir det ännu viktigare att tänka entreprenöriellt fast i en större kontext. Ja, men jag tänker på det här ledarskapet då, när liksom era bolag växer snabbt. Behövs det inte liksom mer processer då? Jo, absolut. Och desto större man blir, desto mer processer kommer att behövas. Men framförallt till en början, när man skriver, man börjar ju någonstans med ett blankt blad och så ska man börja skriva den sagan som då ska bli MyAdLawyers. Då finns det inga processer och det finns, det kanske inte heller, om man känner att man är väldigt, har ett väldigt stort behov att vara väldigt processstyrd, då kanske det är fel att vara på en startup. Utan där ska man komma in, känna att här kan jag uppnå vad jag vill, allt är möjligt. Och det är den känslan jag hoppas kunna förmedla till någon som hoppar på våran resa. Att vill du vara med? Jag har satt ut flaggan. Vi ska bli ett av världens största e-sportvarumärken. Vill du vara med? Välkommen att hoppa på. Det är den känslan jag vill förmedla. Och sen processerna kommer med tiden. Ni har alla ett why, kan man säga, till era medarbetare. En fråga här från någon tittare. Vilka aspekter bör man beakta när man har blivit chef för sina arbetskamrater? Mm. Vem tar den?
Men jag kan göra det, för jag tror att i många fall så har jag haft chefer som jag har blivit chef över och tvärtom någon som jag har varit chef över. Och det där tror jag är bara att liksom lära känna sitt egna why. Liksom, vad är det jag tillför som ledare? Inte tänka så mycket på det. Faktiskt vem som har mest erfarenhet eller har varit längst på bolaget. Utan har man de här lämpliga ledarskapsegenskaperna så är det ju de som man verkligen ska få utlopp för. Och det tänker jag också på när man tittar i bolaget och hitta nya chefer, så är det inte alls den, behöver inte vara den som har mest erfarenhet eller varit längst tid på bolaget. Och då tror jag att man får vara autentiskt i sitt ledarskap är superviktigt. Och då spelar det ingen roll ifall man har varit kollegor tidigare, tror jag. Nej, jag håller verkligen med dig att det handlar så också väldigt mycket om personkemi. Att den här personen är en som ser och hör alla. Och igen, det är så, jag jobbar ju väldigt nära Bianca och nästan varje dag ställer hon frågan varför. Det är verkligen den här why. För att man ställer, varför gör vi det här? Och nu glömde jag vad frågan var. Jo, hur man blir chef för sina medarbetare, alltså om man arbetskamrater. Hur man blir. Ja. Frågan har försvunnit här, men jag kommer ihåg att det var så. Jag som tror som entreprenör så är det ju, det är ju inte så mycket hierarkier och chefer. Nej. Det kommer ju sen när man blir stor att man måste liksom hitta något sätt. Då. Men det ska vara prestigelöst och det är så man jobbar mest. Och det har jag verkligen märkt att det är det bästa sättet att visa framfötterna på att vara prestigelös. En till fråga. Jag tar gärna emot tips hur man tänker kortsiktigt och långsiktigt på samma gång. Oj. Men ja, alltså, så som jag kan ju bara ta det så som jag gör. Och det är att vi har ju vårt långsiktiga mål. Och det är dit vi ska uppnå. Det finns inget år som det ska vara uppnått. Men varje dag när vi tar beslut på vad vi ska göra så ska vi ha det långsiktiga målet i åtanke. Att vi har varje dag en uppgift att tänka hur når vi dit vi ska. Och att fatta besluten som vi gör i nutid för det som ska ske i framtiden. Jag vet inte om det var jätteluddigt svar, men det är så vi tänker. Eller jag tänker och försöker förmedla att det är så jag vill. Jag kan knyta an till det, för nu vi är ju en ganska turbulent tid just nu, liksom, som vi har hört här också med e-handel och ekonomin som är tuff. Och då tror jag det är jätteviktigt att ha kvar båda de perspektiven. Att liksom inte tappa fästet på det långsiktiga. För är det tuffa tider och man behöver ta tuffa beslut så är det lätt att man blir lite kortsiktig. Så jag tror att ha kvar det här långsiktiga målet som man är inne på. Men kanske nu att man får parera kortsiktigt liksom, och hantera den här situationen som vi är när det är ett lite tuffare ekonomiskt läge. Så de två perspektiven är jätteviktiga. Vanessa, vad har varit den främsta utmaningen som kvinnlig ledare? Jag har faktiskt alltid i min roll, för att jag var även en chef i New York. Jag har alltid fått bevisa mig med resultat. Det som är så positivt med mina roller är alltid att det var resultatdrivet. Så när folk inte har trott på mig så har jag visat det med resultat. Så jag visar inte innan. Jag är ganska tyst tills jag visar vad jag går för. Och den tacksamheten när man jobbar med försäljning och varumärkesbyggande så är det ganska enkelt att visa resultat. Så I prove them wrong med det. Men jag har inte haft, det är många som har, jag har haft tur. Det är väldigt många som har trott på mig. Och jag har haft väldigt många som har backat mig. Så att det har inte varit så stora utmaningar. I att vara kvinnlig ledare. Ja. Tack så mycket för att ni kom hit och delade med er. Tack. Tackar. Nu ska jag bjuda in en kaospilot och ledarskapsexpert som har över 20 års erfarenhet i att då stötta chefer och organisationer i att bli mer förändringsbenägna och modiga. Varmt välkommen Klara Adolfsson. Tack. Elinor, och tack för ett så himla fint samtal mellan tre otroliga ledarskapsförebilder. Jag var faktiskt med väldigt tidigt i Susanne Holmströms karriär när hon var med på listan över framtidens kvinnliga ledare som jag var med och startade 2006. Så det är extra kul att höra det här i det här sammanhanget idag. På 90-talet, ännu längre tillbaka, så pluggade jag på den treåriga ledarskapshögskolan Kaospiloterna i Danmark och i San Francisco. Och där sa man så här. Framtiden, det är inte bara någonting som kommer. Den skapas av någon och det kan lika gärna vara av oss. Och så vill jag att alla ska känna, både kunder och medarbetare när de jobbar med mig och oss på Innovation Leadership Group.
För den största utmaningen, skulle jag säga, som chefer har idag, som jag träffar, det är att man inte vet hur man ska ta sina organisationer in i framtiden. Att göra det och lyckas ta sina organisationer in i framtiden, det är inte ett nice to have, utan det handlar om do or die. Och senast i förra veckan så fick jag frågan av en chef som jag träffade så här: hur ska jag kunna ta min organisation in i framtiden när jag inte har någon aning om vad framtiden är? Och vi har ju hört här mycket om de här långsiktiga planerna, och det är jättebra, men det är också väldigt svårt när det är så turbulent som det är just nu. Kreativitet är förmågan att ta in världen på nya sätt, att se mönster och dra paralleller mellan till synes orelaterade fenomen. Den här definitionen tycker jag är rätt så fantastisk, för den sätter ord på det där som många av oss gör varje dag för att skapa den där framåtrörelsen. Ett jobb som ofta är ganska osynligt. Och gör man det här så är man bra ute, det är en bra start. Men för att skapa framtiden så räcker det inte att vara kreativ. Man måste också vara innovativ. För vem som helst kan få en idé i duschen, men det är vad du gör med den här idén i duschen, när du kliver ut i duschen, som spelar roll. Så kreativitet är en förutsättning för innovation, men utan idén, utan behov, så är den här idén inte så mycket värd. Och lika viktigt som det är att skapa en kultur där vi får idéer, är det att ta vara på de här idéerna och få dem att skapa nytta för någon. Låt oss bara stanna upp en liten stund och sätta några begrepp innan jag går vidare, så alla hänger med. Ja, men vad är då innovation? Jo, men det är någonting nytt som möter ett behov och skapar ett värde. Innovationsledning, ja, men det handlar ju om att ha ett ledarskap som möjliggör den här typen av innovation. Och innovationskultur, ja, det är ju kultur som skapar och möjliggör för människor att vara innovativa. Jag tänkte också innan vi går vidare göra en liten kort check-in. Och ni får jättegärna skriva in här i er poll. Hur stark på en skala från 1 till 10 är er innovationskultur i just er organisation? Skriv in det, så ska vi tänka lite stund och skriv in det, så ska vi kolla på det lite senare. När jag var chef för innovationsledningsenheten på Vinnova för några år sedan, så bad vi ett par olika forskargrupper att ta reda på vad som egentligen ligger till grund för ett gott innovationsledarskap. De samlade all den senaste forskningen i ämnet globalt och kom i stort sett fram till samma sak, nämligen att innovationsförmågan, den ligger i relationerna. Så det betyder ju då att innovationsförmåga handlar om hur bra vi gör saker tillsammans. Och det här låter ju enkelt kanske och bra, men hur blir man bra på att göra saker tillsammans? Ja, men jag tänkte att jag skulle dela med mig mina tre bästa tips på hur man skapar den här företagskulturen och innovationsförmågan som vi har nämnt här så många gånger under förmiddagen. Första saken som jag tänker att ni ska göra är att börja jobba på relationerna. Öppenhets- och tillitsspiralen är en modell som handlar om att ju större relationsdjup en grupp har, desto mer komplexa uppgifter kan den här gruppen också lösa tillsammans. Och man kan ju aldrig tvinga en person att känna tillit och förtroende. Det där är någonting som man förtjänar, det vet alla som är chefer. Så tricket här, det är att börja med att öppna upp. För det är någonting som alla kan göra. Då blir det en spiral av goda effekter där den som öppnar upp skapar tillit, som gör att man vågar öppna upp ännu mer, som gör att man känner ännu mer tillit och öppnar upp ännu mer. Så jobbar man sig tillsammans ner i den här relationsspiralen och kan lösa svårare uppgifter tillsammans. Och att öppna upp, det kan vara så enkelt som att man trots ett ständigt pressat läge på jobbet faktiskt ger sig tid att ta den där kaffen med sina kollegor och prata om saker som har hänt. Eller att man startar varje möte med en check-in där man tar reda på vad alla förväntar sig av mötet. Eller att man bjuder in sina kollegor till att lösa en uppgift som man själv har kört fast med. Bara det här med att säga jag tycker någonting är svårt är ju faktiskt att öppna upp. Och det kan vara lite ovant i början. Vi har ju lärt oss att vi ska kunna svara på alla frågor och finnas i hands när helst någon frågar som chefer. Men när man gör det här så händer det någonting. Och vi vet ju att ingen kan ju lösa ett problem själv. Eller alla problem själva. Och det är lite det här myten om det
ensamma geniet. Det är ju just en myt. Lex professor Baltasar, om han hade haft ett team att jobba med och lösa problem med, så hade han kanske inte behövt gå runt så länge och vänta på den här aha-upplevelsen som man till slut brukade få. Och jag har jobbat med många chefsgrupper genom åren, från läkare till inköpare, jurister och vd:ar, och lärt dem att coacha varandra. Och det är för att dels öka effektiviteten. Man kan tänka att det tar lite längre tid, men det gör det inte. Det är att snabba på. Att träna upp den här gemensamma förmågan att lösa gemensamma utmaningar. Nästa tips som jag har är att testa, prototypa och leka. För det är det absolut bästa sättet att öppna upp på. Och när barn leker så övar de sin empati och sin sociala förmåga. De ser saker ur andra perspektiv och de kan testa sig fram utan att någonting kan bli fel. Och en ledningsgrupp som jag jobbar med just nu, de har börjat med det här. De säger så här, men vi testar. Och så fort de gör det så blir saker och ting lite mer ofarliga. Prestigen släpper, man kan sänka axlarna och de börjar bli kreativa tillsammans. Här är några exempel på när jag jobbar med designprocesser med kunder som har varit genom åren här. Och det har varit allt från att skapa en techvision för Storstockholms kommuner till att göra en robot till Nordnets banktjänst för att få fler kvinnor som kunder. Just den här botten som ni ser att jag håller fram här på den här bilden, den fick faktiskt namnet Klara. Det är jag väldigt stolt över. Och att jobba med design, som många har nämnt här idag, det är så bra. För att med en prototyp i handen så får man direkt feedback på vad som funkar och vad som inte funkar. Och man kan göra något som är svårt och liksom abstrakt, väldigt greppbart och superkonkret. Och säga just så här, men kolla, det är hit vi ska. Det är så här vi tror att framtiden kommer se ut. Och när jag var vd för en digital designbyrå som heter Dobberman för några år sedan så gjorde vi budgeten i Minecraft. Det var ett sätt att leka på för att inkludera, visualisera, göra budgetprocessen mer engagerande och tydligare för alla. Och inte minst att skapa ett ägarskap till den här processen som vi sedan hällde in i ett Excel-ark. Och jag brukar säga people support what they create. Ju mer du öppnar upp och samskapar framtiden med dina kollegor, desto större chans är det att de kommer stötta den förändring som ni ska göra tillsammans. Det sista tipset som jag tänkte ge er är att välja tre beteenden. Och det handlar om att förenkla kulturarbetet och jobba med några välvalda beteenden för att skapa en reell förflyttning i organisationen. Men vi pratar ju om kultur hela tiden och kulturen, den ska inte finnas för sin egen skull. Den ska stötta strategin och hjälpa er att nå målet. Så istället för att lansera de här fluffiga värderingarna varje år som ingen ändå bryr sig om och därför inte ger någon effekt, så är mitt råd att välja ut några få beteenden som alla kan förstå, alla kan göra, alla kan se, som verkligen gör skillnad på riktigt och som upprepas dag efter dag av alla och leder till att organisationen når sina mål. Om ni till exempel strävar efter att få en innovationskultur, men vilka tre beteenden ska ni hela organisationen sträva efter att göra och hålla på med och visa upp fram till jul? En organisation som jag jobbar med, de valde till exempel att så här, gilla alla nya förslag i 5 minuter innan man får kritisera. Bra! En skola som jag hörde om, de hade som mål att bli helt fria från mobbning. Och de valde tre beteenden som alla skulle kunna visa och göra och förstå. Från vaktmästaren till lärare, barn, föräldrar, rektor och lärare. Det var att säga hej, tack och förlåt. Så enkelt kan det vara och så enkelt ska det vara. Bra! Innan jag avslutar här så tänkte jag att vi ska kolla på den här pollen. Hur stark är er innovationskultur på en skala mellan 1 till 10? Ja, men vad roligt, det är några som har skrivit in att de är på 10. Det tycker jag är toppen. Och inte så farligt, 7-8 är ändå ganska liksom, många som har skrivit. Men, vi har en bredd kan man väl säga här. Så det jag skulle vilja göra är fundera över varför ni står där ni står idag. Och vad kan ni göra för att ta 2 steg närmare 10? Sammanfattningsvis då, mina 3 bästa tips, som ni jättegärna får sno såklart också, alltså feel free. Det är jobba på relationerna, testa prototypa och lek och välj de här 3 beteendena som gör skillnad.
Tack för mig och lycka till. Tack så mycket, Klara. Ja, vi har så många ledarskapsexperter med oss i det här programmet. Och sist i raden är Ola Ringström som har mångårig erfarenhet som ledare inom IT-branschen. Välkommen hit. Tackar. Varför är det här med ledarskap så viktigt? Jag tror att ledarskap idag är nästan en förutsättning för att vara kvar på sin marknad. En marknad där allting blir mer och mer likriktat. Produkter, utbud, det blir nästan likadant. Så vad ska man då som konsument göra sina val på? Och där tror jag att ett bra ledarskap kan vara skillnaden. I min bakgrund från IT, där kunde man nästan byta presentationer med varandra. Det fanns liksom ingenting som sticker ut. Allt ser likadant ut. Jag tror att om man kan kombinera en stark företagskultur med ett riktigt bra ledarskap, då kan man skapa den här långsiktigheten och ett förtroende hos konsumenten som gör att det är det som gör att man väljer just mitt företag att handla ifrån. Den tiden är förbi när man kan byta presentationer med varandra. Det skulle jag definitivt vilja säga. Att den är. Du har skrivit innovation, en förutsättning för hållbarhet och lönsamhet. Kan du utveckla det här? Ja. Det kan jag absolut göra, och det är lite grann hela vad jag har hört i nästan alla block och alla presentationer idag. Det är innovation, hållbarhet och kommersiell avkastning. Jag skulle säga att de här lever i symbios. Alla tre komponenterna, de måste finnas. Sen i olika portioner naturligtvis, men du kan inte ta bort någon. Jag tror att i alla beslut man tar så ska man överväga de tre faktorerna. Jag kan ge några exempel. Jag tycker att du tar de mest spännande exemplen nu. Det är faktiskt inom svensk basindustri och framtagandet av fossilfritt stål. Det krävs innovation och tekniken för att överhuvudtaget kunna göra det. Hållbarhet, det är ju själva målet att framställa hållbart stål. Och det kommersiella drivet, det är ju det som får det hela att hända. Jag fick frågan, jag tror att det var typ 2018 kanske, kring hållbarhet, och det var liksom alla diskussioner, alla tycker att det är bra, men varför händer ingenting? Mitt enkla svar då, det var det att det finns inget kommersiellt tänk. Det finns ingen koppling mellan hållbarhet och det kommersiella. Det var då ganska kontroversiellt. Jag fick mycket roliga uppföljningsfrågor på det. Men idag är det ju nästan en självklarhet, och det tycker jag vi har hört under hela förmiddagen här. Så vad består då ett bra ledarskap av? Hur skiljer man sig från mängden? Ja, jag tror att det finns inte en modell, utan sitt ledarskap är ju väldigt situationsanpassat. Men gemensamt är att det går inte att leda på autopilot idag. Du måste vara väldigt engagerad och nära i det du gör. Några effekter du får som är ganska uppenbara, som vi har också hört tidigare idag, det är ju kring innovation. Om du lyckas skapa ett engagemang i din organisation så kommer också innovationskraften att öka och gå fortare. Främjas av ett bra ledarskap. Du kan också takta upp förändringstakten i de förändringarna som du gör. Därför att om du har skapat ett engagemang i din organisation och gjort alla medarbetare delaktiga, då blir ju också förändringen mycket lättare i det hela. Och sen sist, men inte minst, så tror jag man ska tänka så att de smartaste människorna, de väljer också den ledare som ger dem utrymme att verkligen utnyttja deras kompetenser. För det har redan kommit in frågor här, och en är då tips på hur ledarskap kan stimulera innovation. Och som jag sa, jag tror att det inte bara kan stimulera innovation, utan jag tror att det är en förutsättning. Avgörande? Mer och mer avgörande, därför att innovationen sitter inte hos en person eller ens en grupp. Innovationen, den finns överallt. Vi är smarta människor. Den ledare som lyckas främja och skapa engagemanget, viljan, att visa att man litar och tror på sina medarbetare, det är där innovationen föds. Ja, en till fråga här från någon tittare. Hur tror du att ett produktivt, tryggt och gynnsamt ledarskap kan bedrivas under tider när AI skapar möjligheter och förutsättningar men också oro bland medarbetare? Ja. Och där tror jag, det är vi nog alla överens om, att AI
man brukar prata ibland om evolution och revolution. Och det här är väl någonstans i gränslandet. AI kommer och håller på och förändrar allt. Och där tror jag att man som ledare, du måste ta dig till AI. Du kan, alla förstår att det här är någonting, det är en kraft som vi inte riktigt vet vart den ska leda oss. Men den ledare som kan visa att man lägger armarna runt AI, man involverar folk, man får en förståelse i bolaget att AI är någonting som kan hjälpa oss framåt. Men samtidigt är transparent. Att vi vet inte riktigt vart det här tar oss. Men tillsammans så gör vi någonting bra utav det. Men det är ju jättesvårt att få ihop allt. Det är liksom nya tekniska innovationer, det är lönsamhet, det är hållbarhet, det är en utmaning. Det är en utmaning. Och jag var det lättare när man skulle vara lika alla andra? På sätt och vis, allt var lättare och bättre förr, kan jag säga, som har några år på nacken. Men det är ett annat ämne. Ja. Nej, jag tror så här, att det är klart att det är nästan svårt och nästan omöjligt för en ensam människa, en ensam ledare, att driva igenom och komma igenom alla de här frågorna. Jag tror att den ledare som har en insikt i att det här är ett lagarbete, det är den som kommer lyckas. Det är den ledare som kan skapa det här engagemanget ut i organisationen och ha modet och våga flytta ut besluten. Man är tydlig vilken kompasskurs man sätter ut. Men att sen våga lita på att en engagerad organisation, där kommer det fina beslut på individnivå. Du får en transparent feedback till ledning, både på besluten som har tagits, för det vågar man. Och också säkerligen en massa nya idéer. Vi har en pollfråga till er tittare. Och den är så här då. Vad ser du som den viktigaste parametern i ett framgångsrikt ledarskap? Engagera medarbetarna. Tydliggöra gemensamma mål. Kostnadseffektivitet. Innovationskraft och hållbarhetsfokus. Vad är alltså den viktigaste parametern i ett framgångsrikt ledarskap? Och där är det ju då solklart att de flesta säger engagera medarbetarna. Mm. Det var väl ett väntat svar, va? Ja, det är nästan så att jag skulle kunna ha ringt in de här pollen själv då. För det handlar ju väldigt mycket om att engagera medarbetarna. Ja, och hållbarhetsfokus, det får någon annan göra. Jag tror att hållbarhetsfokus kommer som ett resultat. Om du har engagerade medarbetare så kommer också hållbarhetsfokuset komma högre upp på agendan. Väldigt kort nu då. Ditt bästa medskick till alla som tittar. Hur ska man tänka konkret framåt? Kort svar. Jag tror att man ska tänka konkret framåt att ledarskapet i en värld där allting blir mer lika, allt blir mer snabbare förändring, så är det andra värden som kommer att avgöra. Jag tror att man måste lyfta fram de här vad vi kallar lite quote mjuka värden. Hållbarhet som du nämner. Starka företagskulturer. ESG-tänk. Jag tror att du ska lyfta fram och lyfta ut det i din organisation och till dina kunder. Det finns jättemycket bra som har gjorts idag som inte syns någonstans. Visa det. Och långsiktigt så tror jag att det här måste in i alla styrande beslut och processer hos företagen. Tack så mycket för att du kom hit. Tack. Det är dags att avsluta Retail Day för den här gången. 3 timmars sändning och en massa klokskap. Jag skulle flytta på den här, men den gick sönder istället. Så, Marie, av allt som har sagts, vad tar du med dig? Men om jag får börja det stora så tar jag med mig så mycket energi och framtidstro. Jag tänker när vi stod här för några timmar sedan så pratade vi väldigt mycket om det som var våra utmaningar, den osäkra tiden vi lever i och ganska dystra utveckling på väldigt många sätt. Efter att ha lyssnat på alla våra spännande gäster idag så har jag full av energi. Man har delat med sig av mycket insikter, erfarenheter och väldigt mycket möjligheter i den tid som vi lever nu inom e-handeln. Det här programmet kan ni ju se igen då på postnord.se/retailday. Och där kan man också ladda ner e-barometern. Mm, det stämmer.
Och får jag lämna några sista slutord så skulle jag vilja säga som det att jag tror att hållbarhetsutvecklingen går verkligen hand i hand med lönsamheten. Jag är övertygad om att hållbarhet är helt avgörande för företags överlevnad på lång sikt och det finns ingen motsättning mellan hållbarhetsarbete och lönsamhet. Den andra delen jag skulle vilja lyfta är återigen vikten av att ha en nära relation med kunder och konsumenter och genom det också anamma den nya teknik vi har dess möjligheter. Och sen slutligen ledarskapet. Det är människor som skapar skillnad. Så är det. Alltså postnord.se/retaildej det här programmet och där laddar man också ner e-barometern. Jätteviktigt. Mm. Och nästa gång vi ses här på samma plats och samma tid. Det är den 20 februari 2024. Och då släpper vi även e-barometerns årsrapport. Jag tror att folk skriver in där sina kalendrar redan nu. Eller hur? Ja. 20 februari. Så tack så mycket för idag och på återseende. Hej då!